Så. Ja. Hej. Hej. <laughs> på dig. Ja. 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 Fantastiskt alltså. Vad bra de går och myser nu för tiden på Facebook. Jag har sett det. Jag har noterat också att på Youtube så sjunker det lite mer i Ja det där är Det är väl för att på Facebook. Mm, ja, jag undrar om det än ser så faktiskt. Jag tror att det Nej, ökar nog rätt rejält jag. på båda där det, alltså. det misstänker jag också. Jag. Ja. jag misstänker att vi inte får se helt ärliga siffror. Nej, jag misstänker faktiskt också det. Om man tittar på utfallet då så är det till exempel att det är 200 reaktioner. Nu är den här uppe i 211 då i måndags. Den brukar ju stanna runt 222 ganska passande sådär. Den magiska siffran va. Men, men, men ja. det, det har gett lite olika utfall kan man säga. Det har, ja, det har mångdubblats helt enkelt. Tittarantalet på samma reaktionsantal. Det verkar lurt alltså. Små det är ja, klart. Ja, visst. jag läste någon gång i tid så ja, Statistisk dataanalys alltså, läste jag på universitetet. Och jag vet inte jag tycker det här kan vara en statistisk anomali helt enkelt med de här siffrorna. Men det är ju kanske det att jag är konspiratoriskt lagd. Det verkar ju så. Du är inte ensam redan mot Wayne såg vi för länge länge sedan. Vad såg han om det där med? Det finns lögn, ren Än, lögn. Och... Nej, ren. det finns lögn, förbannad lögn och statistik. Jaha. Det var väl han så han pass alltså. ah, Ja, ja. för mig. Ja. Ah. Ja, mm. ah, jag vet inte jag. Men Du kanske vet vad det är för datum? Ja, jag skulle väl gissa att det, det är runt det är den 20, år, 22 andra i, i femte. Maj alltså, 2024. Så är det. Mm. Ja. Och det är väl eh, ja, det är någon form av piglörda Som så ofta har varit. Mm. Och det blir några till. Ja. Ja, och det är dags för eh, Onsdagsmys. Ska man himla med ögonen så här som en voodoo-präst bara? <fart> så jag ögonvitorna syns. Jag får vad var det inte på fredag. <fart> <fart> ja. Du får vi börja repetera här märker jag nu. Ja vi måste ha lite olika scenografi tycker jag är bra ord alltså. Ja, jo, visst. Mm. Toppen. Jag, jag, är ju, jag är Jag älskar film och ja. dramatik och så där. Ja. Du, det här folkbildningsprojektet, det tar fart, va? Jag tycker tempot skruvas upp nu på ett ja, mär, ja. Mär, märkligt vis, alltså. Mm. Ja. Det kan man säga. Helt oväntat, dessutom. Ja, faktiskt. Mm. Men det är nog, Egentligen är det inte så mycket kvar att diskutera om på det viset. Alltså. Jag vet, Donald Trump senaste dagar har ju inte precis varit otydliga i den meningen. tycker jag inte, faktiskt. Ja, ja. Ja. Det blir ju lite prat om ditten och datten nu för att brodera ut det här. Vidga så att säga, plattan vi står på lite grann. På ja, ja. andra perspektiv. Höjden har vi redan. Den hade vi tidigt, men nu kan vi vidga oss lite grann. Då ja, börjar det komma upp i flödet då, -histo 'historical stuff' asså, liksom. Det dök asså, upp helt vet, nytt, liksom. Aldrig sett förut. Nej, det var ju nytt för att komma från där Så alltså, du har inte publicerat sådana där? Nej, jag undrar varför någon sitter och gör sådana där? Mm. <laughs> men svenska prinsessor? Ja, eller hur? Som, flytt som flyttar utomlands? Genom ja, men det är yttermål. jättekonstigt alltså. Ja, det kommer nu alltså. Ja. Det är inte så att de håller på och, och, och vänstergänget i avelssyfte sådär i allmänhet då? Eller finns det något sånt tror du? Jag är helt jävla övertygad om att det finns, finns... sånt där, ja. <laughs> ja. <laughs> <laughs> inte minst då med tanke på att det där är väldigt viktigt för gungligheten med arvsrätter och bla bla bla. Mm. Det, det, det är ju ett område där det är lätt att skaffa. Oh, oh. De, måste, de, måste, de måste nog och som sagt, säkra successionsordningen på något vis i det där. Mm. Och ha lite ja, så så här, inbytesvaluta så här, dem <laughs> Lite stand-ins i alla fall. Alltså, så. <laughs> ja, men sådär. Javisst, ja. ersättningsvalutor. Kan man jag tror, jag tror, utifrån det resonemanget tror jag inte vi har sett allting av det här ännu. Vi har inte sett början ännu ens. Äh, Gamla men för, monetära det, monarkier. Du ja. och, och vet vad vet, som är så lustigt med det? Det kommer ju leda vidare såklart. Mm. Och, och ja. Men, men för att vara säker på sådana här saker då måste man väl ändå ta något DNA-test va? Det underlättar hur man vill vara säker. Ja. Och börjar man på, och det här är ju viktiga saker i monarkier förstås. För Det är ju som du själv det nämnde. Ju det, bygger, det bygger på Det bygger ju på det alltså. Ja, visst. Ja. Det. Vilket det inte gjorde den första början här, inte här uppe i alla fall, för då var kungarna uppe vi valde. Mm. Men sen blev det liksom över tid så blev det och konstigt. Mm. Det känns som att någon hade fingrarna på det här då alltså. Det, känns faktiskt så, mm. ja. det var ju kungarna själva naturligtvis. Självklart! Mm. <laughs> Kanske en annan drottning också. <laughs> ja, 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 ja. Ja. <laughs> Inga gripare i den hagen. Inte en enda. Inte, inga penningmånglare heller, För Det var ju alltid varit kungarna som gjorde det. Det mm. var ju så en gång i tiden. Ja, faktiskt. Ja. Jag menar var, varför har vi kungarna på mynten? På pengarna. Ja. Det har något att göra med att vi är penningmonarkier tror jag. Det är ju det. Tror mm. De gamla penningmonarkierna. Mm. Fast nu är det ju en... Det. Vad ska vi inte säga, säga egentligen penningdemokrati. Jag säga, för då blir det ju inte det. För det är det inte de som myntar längre, så alltså är det någon annan. Vi ja, kan säga att det är en valutaregim. Det, det, det kan man säga. Eller ja, så ja. kan vi ju säga att det är en eh, demokratisk monarki. Fast vi, inte, vi, väl, vi väljer ju inte kung. Nej, vi gör ju inte det. Nej. Nej. faktiskt. Men det är ändå demokratiskt att vara ja. kung. I mm. familj. Ja. ja. Det där med statsbildningar alltså. Mm, det där är nog någonting folk i allmänhet bör sätta sig in i lite grann. Vad fan ska vi ha för regler och lagar när det sånt där? Va? Ja, men eller hur? Mm. Jag tror det att är det är en bra andra. grej alltså. Och först som sist som alltid. Tack! Ett tack. Ja. För vad ni gör och är i detta folkbildningsprojekt. Ja, det är. Tack för gåvor på swish och på Patreon och tack för att ni fördjupar på Karlnorberg.se och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Ja, det är mycket alltså som står på lut så här. Mm. Och, och jag Vårt intryck av att med hänsyn taget till vad som kommer vidare i den här sändningen, då, att problemen på något sätt har vuxit en aning alltså. För valutaförsörjningen eller för ja, så man Ja, överlag. Ja, alltså. ja, man, man kan väl säga som så att det, det... befolkningen har ju den ledning de förtjänar och just nu kan vi väl inte säga att vi ser ut att ha förtjänat sådär våldsamt bra. Hey. Och, och att alla... det, det är nog skrämmande många faktiskt fortfarande som... Ja, om jag, jag, ska uttrycka det, men som går runt i villfarelser om att allt ska bli som det har varit. Och den, det, är, den, det finns säkert då. Den, bist, den bistra verkligheten är nu en gång den att det är ingenting som ska bli som det har varit i princip. Nej, ja, faktiskt. Nej. Verkligheten kommer. Det enda, det enda som ska bli som det alltid har varit är att det är de människor som försöker få ihop ett samhälle faktiskt. Mm. Mm. Och det kan man väl säga, det har vi inte lyckats sådär jättebra med. Nej, det är, inte, det är ingen succé så här långt, det kan man fan inte påstå. Nej. Sverige är emellertid inte längre i fokus i terrorpropagandan. Hävdar då enligt Nationellt centrum för terrorbedömning. Och ja, vad ska man säga om en sån liksom? Eh, inkubator, Djupa staten. Ja... Terrorisminkubator, ja. Mm. Man vet ju inte. Jo, det gör man det, nu snart, faktiskt. Ja. Ja, ja nu, nu är det nog mera hot mot de här idrottsfestligheter och annat. Mm. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Nej, man hamnar där ganska ofta nu i det här läget tycker jag faktiskt. Ja. vi tar något roligt istället ska inte ha Joakim Passikivi. Ja, han är ju rolig. Också. Ja, faktiskt. På ett är... tråkigt sätt. Ja, lite speciell i alla fall kan man säga. Men här kläcker han ju faktiskt någonting intressant. Vilket då? Ålands, du på? De... Ålands demilitarisering. Ålands roll allt det här. Ja, hur var det egentligen med Åland och de här redarna, med här Eriksson och de här stålbarkarna och, och smugglingarna av saker? Mm. Hur var det med det? Mm. Hur var det med den här kungen av Åland överhuvudtaget just nu? Han kompisen med Bill Clinton om alla människor. Vidare till barnhand och barn, eller vad säger jag, barnhem. Ja, på Grönland. På Grönland ja. Och sen ja. har vi en barnhandlare som statsminister. Ja. Som ja, nu vet jag inte. längre ner adresserade ukrainska folk. Ja. ja. Ja, det här är ju jättekonstigt alltså. Må mm. jag säga. Och, och han har varit tyst ett tag alltså. Ja. Mikael Isberg tycker att vi har gjort sitt inom media. Och, och ja, jag vet inte vad man ska säga. Han fyller nog en roll. Eh, ja, han går där i pension nu i sommar. Och ja, sen. men han har hög underhåll, underhållningsfaktor tycker Patrik Engholm. Mm. Mm. Jag vet inte ja U Ulrik ifrån Västervik han, han eh, tycker att han har varit lugn och Han har nog vidareutbildat sig i trallgökeri och grindväkteri. Ah, det vet jag inte om jag tror på. det. Han är fullärd nästan va? Ja, jag tänkte ju säga det. Han har nog sina examen därifrån. Ja. En eskalering och tecken på höjd rysk aktivitet. Så beskriver Joakim i överste löjtnant och lärare vid Försvarshögskolan. Hur många gånger har de skrivit det just alltså? Är, är det någon diskussion om vad den här försvarshögskolan egentligen håller för kvalitet? När han är lärare där alltså, ja ja, men i alla fall. Och är det vad han lär ut, som han, samma som man säger i media, så är det ju som det är. Mm. I Aftonbladet förklarar han att det ryska gränsutspelet följer ett ryskt mönster där man försöker etablera ett nytt normalläge med framflyttade positioner. Nu bör Ålands status ses över, säger Passik. Jag tycker personligen att man bör se över Ålands traktat och Ålands demilitarisering och inte minst det ryska konsulatet i Mariehamns status. Ja, va, det finns ju en del att säga om det här och, och framförallt verkar det finnas en hel del... Har inte han förresten en sommarstuga där, någon, någon ryss? Sägs det, ja. Stämmer det. det? Det vet inte jag. Det är mycket möjligt. Det. det sägs ju att han har det, den där elaka, onda ögonen. Alltså när jag kallar ögon menar du? Ja, förlåt. jag. fy för, för fan. Uh -huh. ja, oj, oj, oj. Du menar att storhönset själv? Ja, och, ja. Han skulle ha suga på orden. Ja, Det har för länge, länge sedan, redan sedan. Nu vet jag inte hur ja, det var med det är. där. Det var, det var långt innan allt det här drog igång alltså. Okay, ja, ja, och anled, anledningen är alltså till att eh, i så att säga beter som man gör nu I, i det här. Det handlar alltså om det här med gränsutspel. Vi måste reagera mycket snabbt och hårt säger man då i ja, svenska Yle och, och ja, jag vet inte hur, hur exakt man har tänkt sig att det här ska bli något bra. Alltså, jag, överlag kan man väl säga en opinionsbildning mäss, opinionsbildningsmässig tempohöjning är det i alla fall. Man, när man börjar skriva att vi måste reagera snabbt och mycket hårt alltså. Ja, och, och... Ja, Överlag så när men... någon part säger att de vill ändra på gränser. Då är men, det men det är ingen liksom, man har ingen idé då kanske om att... Eller är det här ett blindspår då? Men varför, varför ens hålla på och opinionsbilda på det här viset? Vem, vem berättar om det här för? Är det för Moskva eller är det för... Den svenska befolkningen som ska vara, bli lugn då eller ska de bli stressade och eh, snabbt och hårt mot Ryssland? Låter inte det lite grann som att nu jävla ska vi blåsa på alltså? Ja, jag tror det är en varning till Ryssland och en trygghetsdeklarering för, för den svenska befolkningen då att ah, vi har koll och vi fixar ah, det här. Ah. <laughs> så ja, jo, jag tror att den svenska befolkningen blir lugn och fin. Ja, jättekonstigt det är i alla fall. Och, mm. Rysslands utspel där man vill dra om gränserna i Finska viken är ett typiskt sätt för Ryssland att agera på, sig Charlie Salonius-Pasternak på det utrikespolitiska institutet. Alla de här institutionerna verkar ju som sagt, tämligen likriktade i alla fall. Det kan man ju säga. Tyfsat så, ja. Inte mycket individuellt tankar där. Ja, vi rapporterade ju det vi kom ju tillbaka till det, det var på tisdagskvällen som ryska medier rapporterar att Rysslands försvarsministerium ensidigt flytta havsgränsen mot Finland och Litauen och det här står alltså mot, i strid, ändå i strid mot internationell rätt och det, det kan man väl lite fräckt framhärda eller säga, eller påstå i alla fall att nu är ju inte varken ICC eller internationell rätt någonting som står över Rysslands rättssystem. Alltså. Nej, det Nej. har de gjort fullständigt klart. Ja. Och så att... mm. och, och, man vill nu visa att man är en regional stormakt, att man bara kan göra så där saker som man, ja, man tvingar mindre länder helt enkelt och, och, och också orsaka mer jobb och möjligtvis nervositet, säger de här Salonius-Palsternak. Ledande forskare vi har vuxit till nu alltså. Ja, man vi är ju forskare na, men alltså... Först är han Charles Salonius-Pasternak på Utrikespolitiska institutet och sen blir han då några rader längre ner då, ja, då blir han ledande forskare vid Utrikespolitiska institutet. Jaha. Ja, att göra ett dylikt utspel kostar inte Ryssland något enligt Salonius-Pasternak. Ett typiskt sätt för Ryssland att agera på. Men i det här skedet måste vi absolut reagera mycket snabbt och hårt. Hur gör man när man reagerar snabbt och hårt? egentligen? Exakt hur ser Det ut? Det är väl ungefär på samma sätt som man röstar hårt. Vet du. Det är lite åt det hållet. Lite åt det hållet kan det vara. Ja, ja det är mm. Jag, har inte, jag, har inte Nej, jag vet inte. Det är, det är upp till han att förklara hur han har tänkt sig att agera mm. snabbt och hårt. Alltså. Ja, det, måste, det, är, det, kommer, det kommer ju bli jävligt överraskande om han gör det. Ja, ja Absolut. Speciellt när han har vårskot. Ja. Ja... Mm. Ja, som sagt, ett svar kunde förutom att diplomatiska medel vara att utföra en navigationsfrihetsoperation, en Fonop, genom områden som Ryssland gör anspråk på. USA och Storbritannien har exempelvis genomfört sådana operationer i Asien, förklarar Salonius-Pasternak då. Mm. Mm. Och vad de gör långt där borta med sina båtar, det kan man ju fundera på. Ja, det vill säga man seglar genom de områden på internationellt vatten som ett annat land ensidigt säger att statuserna ändras för. Mm. Ja, jag vet inte. Och, och då säger han inte bara Finland utan också andra NATO och EU-länder kunde ju utföra det här då. Mm. Ja, men är inte det lite konfliktsökande? Något. Mm. Det är lite upptrappningsvarning på det här va? Ja, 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 det är ja. ingenting annat. Och, och det verkar väl. Vi kan väl liksom slänga handskarna lite grann i det avseendet också. Att det, när Donald Trump som sagt, vi sa förra gången eller gången innan det också att det, det är liksom om det här är hans andra eller tredje eller andra presidentperiod och, och den tredje kommer sen. Va? Mm. Och det, någon är ju i i alltså. Så är det ju. Ja. Mm. Dessutom, det var intressant faktiskt. i lite grann. Det, Tydligen så är det så att det står ingenting i konstitutionen om hur länge eller hur mycket äh, alltså. just det. Ja. Och då kommer jag att tänka på det som Trump körde tog där. Det var ju Trump långt in i framtiden till mm, år 12 mm. <laughs> Nej, men, ja. Vi ja, ja. får la se, det. det verkar vara grejer på gång. Ingenting blir som det har varit. Nej, det blir ju inte det. Ja, säkert. Det är alldeles säkert faktiskt. Trots att det kommer ju grundas på mycket av det som finns. naturligtvis mm. Men det kommer ändå inte bli som det var. Ja. Och, och det kommer ju liksom lite sådär att det är dags att lära något land en läxa och sådana här konstigheter. Det är ju liksom mm. väldigt märkligt. va? Och när man säger så att det är dags att lära ett land, då ska man ha klart för sig att länder kan inte lära sig läxor utan det är befolkningarna, människorna alltså. Inte älgarna, inte kaninerna. Ja, nej. Mm. Ja. ja, det får se. Och Alexander Stubb har twittrat och de finska myndigheterna undersöker uppgifter i ryska medier om definitionen av maritima zoner i Finska viken. Regeringen följer noga situationer här och Ryssland har inte varit i kontakt med Finland i ärendet. Finland agerar som alltid lugnt och baserat på fakta. Och, och vem vet, kanske Ryssland har, Ryssland har på fötterna juridiskt? Jag, jag skulle bli oerhört förvånad om de inte har det, för de verkar de ha haft hela vägen hit. Att de skulle överge den stigen, nej det tror jag inte. Nej, det tror inte jag heller faktiskt. Nej Ja och eh, ja, jag delade, Jenny Lindvall delade den här om dramaterna och, och det kan ju vara bra att tänka på i det här läget om hur man har på kultursidan hanterat Den här utvecklingen överlag kultur. kanske. För vi kommer tillbaka till det i tidningarna. Kommer nämligen tillbaka till det nu. Och, och det är väl nog dags att vi tänker till lite det där med kultur. Vad är det för någonting egentligen? Faktiskt. Ja, det är... Det där är ett ord som är, ja, det, det är bra mm. att tänka tänka på mm. Just. Och igen, man kan konstatera att utan ord så har vi inte mycket till kultur. Det ja. är väldigt kulturbärande. Bilder är all lära, men... Mm. En bild säger mer än tusen ord. En bild säger inte ett jävla smack om du inte har något ord i huvudet. Och idag det här konstiga historien med trollfabriken och Sverigedemokraterna. Mm. Ja. Konstigt, det verkar ju precis som det handlar om det här med att... Anonymiteten mm. på nätet ja. Mm. Det och vilken nytta vad, fyller den egentligen? Vi har varit inne på det där förut och konstaterat att vi ser ingen. Nej. Den bli... fyller ju nytta för de som vill ställa till det. Så kan man säga. så kan man säga, Det går ja, inte att utkräva ansvar av någon Nej. eftersom de jag där existerar. Och, och då, då kan man ju tycka då försiktigt sådär att... Jag vet jag tyckte det från början när plattformarna kom liksom att... Eller tycker jag redan innan också. Så, att jag tyckte det var skit liksom. Mm. Vad, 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 vad har vi någonting som heter yttrandefrihet för? Är inte det liksom själva metoden? Medlet. Det, det är samhället som ska skydda. Men nu har vi till och med valhemlighet så staten inte ska få reda på vad vi röstar på. Oh. Ja, ja. Om inte staten vet det, vet Ja, men det är ju lite sådär. Det är alltså. ju ja. så jävla dumt så. Mm. Ja, med mig. Mm. Och, och Ulf Kristersson han vill inte prata om det där alltså? Kristersson vill nog prata om både det ena och det andra men frågan är hur mycket han får prata om. Ja. Han får nog inte säga vad han vill tror jag. Mm. Det är märkligt. Ja. Trojansk häst i riksdagen kallar de då Muharrem Demirok. Han påstod att det är Sverigedemokraterna. Och jag vet inte vad man ska säga egentligen i den meningen. Alltså det är ju klart att Sverigedemokraterna har ju inte gjort något värt namnet i något folkbildningssyfte. Så är det ju. Det har inte. de inte. Absolut Nej. inte. Men det har de inget annat parti heller. Nej. Nej. Faktiskt. Inte ens i närheten skulle ah. jag påstå. Nej. Faktiskt. Och han den där jädra Demirok heter han, ja. mm. han är, jag... Ja, han jag var på Twitter igår, och delade inlägg där med Han, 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 han skriver någonting, Nej fan ska det var nog? Det är nog när ett politiskt parti adresserar dels den här skuldmättnaden i det valutafinansierade, valutafinansier ja. systemet. Och dels Wallenbergs globala avtryck i världen de senaste 200 åren via telekominfrastruktur, kraftproduktion och naturresursflöden. Ja. Innan dess så kan han skriva fan hur mycket han vill och undra när fan ska det hända någonting. Ja men det där är ju jävla konstigt. När När ska det här liksom... Ja det är när befolkningen är värda alltså. Det är så. Ja. ja. När vi är värda en ny ledning. Mm. Värdnamnet. Då, och då, då, lär få... då lär inte han sitta kvar. Då lär inte han vara ett av objekten. Nej. Nej. Det lär inte var. Sen men sen också, då får man ju dra det vidare. Vi ska inte ha någon partipolitik. Nej. Ett samhälle ska handla om sakfrågor, inte jävla dumheter. Inte kampen mellan olika polariteter. Nej, nej. nej. Tanken mellan olika, kampen mellan olika tankar. Skärp ja. för fan. Ja, men lite så va. Och det, det, och... det mest fascinerande är ju att alla säger att samhället ska vara till för alla. Och ändå ska ja. man bok om hur fan det går till. Anna. Ja. Utan att adressera det som hela samhället roterar runt. Ekonomi. Mm. Ja, vi är beredda att gå fram med lagstiftning för att se till att wow. fals falska flaggoperationer inte ska ske inom politiken, säger korv-Johan då. Sicken och... jävla hjälte. Ja. Ni krävde att de skulle stänga ner. Sen när ni pratar om lagstiftning och uppförandekod, har ni mildrat era krav? Ja, vi tycker ju att de ska stänga nu, men man kan inte jobba med falsk flagga eh, som politisk parti eller falska flaggor. Ja man skulle kunna säga att det lägger ju upp för en del exponeringar. <laughs> man ska inte vara helt otacksam för det här. <laughs> nej, nej, nej. Det ska man inte. Ja, det är, är lobbas och man ja. vill bara smasha på. Nu. Ja, därför går vi fram nu med, med lagstiftningsförslag som ska förbjudas för alla politiska partier. Mm. Ja, men det kanske inte ska bara vara politiska partier, det kanske ska gälla överlag. Kanske det. Va? Men hur ska man annars kunna sätta press på mm. alltså, de organ som är satta att uh, vakta yttrandefriheten? Om ja, man specific, tillåter ja. det här liksom. Mm. Det, hur kommer det sig att man gör det ens? Ja, hur kommer det sig? Ja, hur kan det komma sig? Det är en retoriskt ställd fråga alltså men ändå. Alltså. Ja. Jag hittade han på Twitter, eller X, det heter ju faktiskt X nu faktiskt. Till och med eh, internetadressen är ju x.com. Ja. Han den är Muharrem Demi Demirok. låt som en folkvagnsmodell. Ja. <laughs> han skriver i alla fall så här. Ulf Kristersson, citator, förväntar mig seriösa svar. Ebba Bush, SD, städar upp. Johan Persson, SD har vidit åtgärd åtgärder. Regeringen har blivit trollade och jag frågar igen, när fan är det nog? skriver ja. Och Jag skriver alltså så här då, när ett politiskt parti adresserar skuldmättnaden i det valutafinansiella systemet, som mm. Wallenbergs historiska kontroll över den globala telekominfrastrukturen samt kraftproduktionen, då är det slut. Så tänker du börja eller fortsätter du att trolla ihop med de andra? Det var så. Mm. Han fick det som eh, kommentar på sitt inlägg också. Men du vet man får ju aldrig något svårare mm. någonting. Man får bara vara nöjd om man överhuvudtaget kan uttrycka sig. Här så. På ja. Men sen är jag ju ja. att femåriga mandatperiod som Ukrainas president har ju avslutats så som vi sa häromdagen. Mm. Mm. Det tror sen. Ja. ja. Och på grund av kriget ja. har valen skjutits upp på obestämd tid alltså. Mm. Och han har utropat krigslagstiftning och fortsätter som president och vilket i realiteten stämplar honom som en diktator. Men... Ja, för om han, nu, äh, på det där, krig, om han nu det finns väl ingen krigsdeklaration? Nej. Då kan han utfärda krigslagar då? Ja. Och, och på vilken grund utförde han, för jag har Ukraina sån rättskapacitet? Överhuvudtaget? Också en mycket bra fråga naturligtvis. Ryssarna säger nu i alla fall rätt upp och ner att det går inte att förhandla med Zelenskyj nu eftersom han inte är ja, myndig helt enkelt. <laughs> nej, nej. Han är olagen nu alltså. Ja. Det blir inget förhandlande med honom. Nej. Så, ja. Uffe. det blir fredskonferens för han i Zverksel? Ja, jag vet inte jag. Mm. Ja, men det kanske är något som ska exponeras där. Så, vadå? Ja. så kan det ju vara. Ja. Det är den enda anledningen mm. till att det skulle kunna bli så. Ja, men lite grann. Och, och det är många som börjar ju förstå att det här är ju liksom bara larvigt alltihopa. Alltså. Ja, det är larvet. Det är så tungt mm. Samtidigt så är det ju fruktansvärt allvarligt för folk dör ju Vi tar det här. Ja, det kanske de gör. Det gör de. De dör av det här systemet. På det. att ja. de inte dör riktigt lika mycket som vi får oss till livs nu. Nej. De har ett mig fan gjort genom historien. Så. Ja, det har de gjort. Så är det ju alltså. Och, och sen ska visst Klaus Schwab dra sig tillbaka för att ja, umgås med... Han skulle fortsätta som ordförande fast utan exekutiv Ja. Är det fan också, det är ju synd på den här rymddräkten alltså. Det är det, men jag kan tänka mig att vi får något som avlöser honom alltså, som är ännu bättre. Kanske, kanske ja, slängkatter ja. och grejer. Ja, visst, alltså. Höga <laughs> hattar och trollspön och grejer också. ja fall, jag vill se en sån där, du vet, sån uh, Robin-mask. Ja ja, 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 som björnbusarna. Ja, björnbuse-mask, Det vill jag se. Gärna med en sån nummer. <laughs> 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 ja. Och Den svenska befolkningen är ju dömd att upptäcka att dess har offrats på den falska solidaritetens altare. Och nu går det ju ganska tydligt att se med den här hastigheten att äh, ja, Ulf Kristersson står där det, och man får liksom det gulblå bakgrund där och det är liksom några konstiga vinklar och man får en känsla ja. av att... Ja. Vinklarna på det gula där ser inte <laughs> Det slog mig också faktiskt. Ja. ja, man vet ju inte där. Och, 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 Ja, vi ger bort allt som går att ge bort nu. Mm. Men det kanske behövs. Ja. Jag vet inte. Och Zelenskyj däremot, han påstår att hans mandat som statschef ännu inte har löpt ut och mina fem års president har inte gått. Och, och på grund av undantagstillståndet fortsätter de alltså. Mm. Med en intervju med Reuters. ja. Okej, okay, säger man då. Ja, det får väl visas. Är det någon som vill förhandla med oss? Alltså? Mm. Men han har ju å andra sidan förhandlingar med, med alla en, de inblandade parterna på det i den meningen. Alltså. Han förhandlar nog lite här och lite där kan man tänka sig. Det kan man tänka sig, ja. Och, och sen dyker den här jävla Unnerfors upp där. Han som ja, hade tenta grejer hemma där med de brud. Som man var det för. Den där, han är ju lite konstig alltså. Okay, det, det är en stor artikel, det. stor artikel i DN alltså. Mm. Experter och hur strategi för att dölja högerradikal opinionsbildning. Och Önnerfors är väl ett sånt där paradexempel och, och han är ju klart i gränslandet för att eh, åtminstone ha stackel på sig alltså. Mm. Okay. Ja, han gör sig själv till han, han har varit med i ett tåg förmodligen. Ja, ja, ja. Mm -hmm. Och humor och satir, så försvarar Sverigedemokraternas partiledare i Åkesson sin kommunikationsavdelning efter Kalla så avslöjande om att partiet använder anonyma konton för att smutskasta politiska motståndare. Och, och jag tycker man borde kunna göra det öppet. Det har väl inte varit något problem för Donald Trump att göra det? Nej, om, man... det tycker jag. Om, det, om det nu bara är smutskastning man vill ägna sig åt så är problem med att göra det. Nej, nej, och då kommer ju alla se det också så då kanske inte ja, de det. tycker att det är liksom jätteseriöst. Så kan det ju vara. Ja. Det kan ju finnas folk som hellre vill se sakfrågor. Ja, fast om man ska se det ur den djupa statens perspektiv så ska det ju vara anonym ja. smutskastning. Ingen kan... ja, och, och då kan man ju måla upp att det finns hemska terroristhot och allt möjligt. Det ser man mm. ju. De extrema mm. helt enkelt. Sen att de jobbar på Säpo allihopa eller motsvarande. <laughs> ja, men det är ganska extremt att jobba där. Det är fan vad extremister som gör ja, ja, det. Ja det kan nog vara så alltså. Ja. Ja, ja, och jag ja vet... men du får väl ändå vara hyfsat extrem för att så, ja. så kallat en sån miljö. Här. Ja nej, och Jim Åkesson i, sönd... ja, i söndags då intervjuades i Agenda där så beskrev han innehållet på de anonyma TikTok-kontona som alltså ganska oförärligt Det handlar om satir och humor i första hand, så han. Och, och ja, man vill förflytta gränserna för vad som kan sägas, säger forskaren Andreas Önnerfors. Men frågan är väl ändå det där med yttrandefrihet, vad är inte det värt någonting då? Det verkar det va, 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 Vad, är Antingen har yttrandefrihet eller så vi inte det. Mm. Ska det vara någon begränsning i så ska det vara direkta hot då kanske. Ja, till exempel ja. ja. Uppmaningar ja. till någonting dåligt ja, till exempel. Ja. Uppmaningar till våld och slå igenom ja, någon. Och ja. så så, okay, va? Men det finns Men ju det, det, väldigt svårt att se det finns ju redan i brottsbalken. Så det är ju liksom ja. En, ja. Jag vet inte, det är kallt ja, Det är inte så att, att det behövs några nya lagar för att rada upp det här. Det är ja. inget att kalla politisk kommunikation för satir eller humor är ett fenomen som är väl kartlagt av medieforskare. Denna strategi har under 2010, 2010 och 20-talen använts främst av högerpopulistiska och högerextrema rörelser för att sprida budskap på internet utan att behöva stå till svars för innehållet. Jaha, ja. Önnerfors projektledare på mediainstitutet Fojo vid universitet och forskar som idéhistoriker om radikalisering och konspirationsteorier. Han använder begreppet kalkylerad ambivalens för att beskriva hur förment ironiska eller humoristiska grepp används för att sprida politiska budskap av partier och opinionsbildare på den yttersta högerkanten. Alltså. De har alltså ingen humor och satir på den yttersta vänsterkanten? Jag vet, jag vet inte, jag har svårt att tolka det på något annat sätt än så. Alltså. Ja, faktiskt. Alltså. Man, man, gör, man gör det för att kringgå en sakgranskning. Man, man vill helt enkelt inte stå för konsekvenserna av det man säger utan kallar det istället för humor. Det har vi sett en längre tid i USA men också bland högerpopulistiska högerextrema i Europa, säger han. alltså. Mm. Viset, det är viset är det? Ja. Ja, nej, jag vet inte. Det är konstigt alltså. Ett engelskt begrepp som Underfors använder för att beskriva retoriken är oful Alltså ett förfärligt men inte olagligt innehåll. Nej, men då så, om det inte är olagligt, vad är problemet? Exakt. Vad är problemet då? Vad har vi lagarna till för annars? Det här är ju inte så, jag vet inte. Underfors är ingen höjdare alltså. <går> nej, det verkar uppenbarligen inte så. Ja. Och hur skulle han kunna vara det om han är gammal i det Ja, och har gjort karriär liksom. det Och där. så kommer en till sån här eh, expert och ja, professor i medie och kommunikationsvetenskap. Tina Skanius från Malmö universitet. Ja. Och säger att Estes humor och ett annat syfte än underhållning. Ja det väldigt, ja jag vet inte, hur ska det gå för alla de där akademikerna på de institutionerna? Det kommer att gå bra för dem, för de kommer mm. faktiskt att utvecklas något helt enormt som människor. Ja, ja, så kan man ju säga. Mm. Mm. Det kan man ju faktiskt säga. Mm. Ja, och sen för ja, man... Om de inte deppar ihop totalt och går och ja. det finns Ja. Och, och sen slår de ju på Jimmy då för, för det här att det med, att TV4 är maskopi med en liberal vänsterelit. Det, det, det här liksom att det är fortfarande är jävla höger och vänster och, och precis som liksom höger och vänster, vänster är inte beroende av ekonomi. Mm. Och, och så länge det är ekonomi inblandat i det här så är det pengar som styr. Alltså, och den som mm. styr skapandet av pengar alltså. Mm är faktiskt så. styr ju tillgången på pengar. Och sen ja. den lilla detaljen att enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Mm. Och det lilla vinstmaximeringsintresset. Menar du, alltså är de så kompletta idioter verkligen? Det är svårt att tro. Men det är ju ändå den bilden som framförs. Det... Om man bara utgår från det man får sig till livs, här, så det är det den slutsatsen man får dra. Dem i sådana. Ja, eller också så är det, måste, det måste, man ta, man... måste man ta det här i små steg. Mm, så kan ja. det. För det I, faktiskt, är faktiskt ärligt att riktigt svårt mm. att tro, att de inte förstår det Ja. Det... Inte minst efter ditt tjötande i decennier. Liksom. Jag, menar, jag tror inte de har missat det. Nej. Nej. Jag tror inte jag. Ja. jag. tror faktiskt alla de här vi pratar om känner till att det finns någonting som heter de fria och att det finns en hörre som heter Konoba. Nej men det tror inte jag heller de har missat. Nu pepte ja. på någon. På dig eller? Ja, det har min telefon som mm. sa att den vill... Och att de ja, Underfors menar att SD vill extremisera funktionen med den här satiren. I att göra extrema åsikter mainstream. Men hela det här landet är ju för fan extremt. Ja, extremt mainstream om inte annat. Extremt lagom. Ja, landet lagom <laughs> ja. Ja, Ian ja, tycker att det, ja, när man läser det där först och idén och sen sätter sig framför TVn och, och garvar åt trams och substans, här talman, och, då, då går det inte ihop riktigt. Äh. Nej, det gör ju inte det. Och, och, jag vet inte. Det här med det kognitiva landskapet. alltså. Ja, kognitiv dissonans blir det ju i någon mån. Så där. Men det, det blir liksom, man kan ju säga så här. Det, det, I Sverige, det kommer vi tillbaka till idag. Den, i, I den här kulturartikeln där om Anders Lokko. Mm. Det där med, det här med, med ja, kognitiv acceptans, tror jag han skrev. Och där. Mm. Mm. Ja. Och regeringen är alltså överens om ett nytt stöd till Ukraina. Naturligtvis. Och, ja, såklart. Treårigt dessutom. Ja. Ja, sikta Ja. ja. Om, om tre år så har det hänt en jävla massa saker. Det är, det är helt säkert. Det är alldeles säkert ja. Och, och reaktionerna på ett sånt inlägg blir naturligtvis att folk tycker att ja, man kan ge, ge bort all, all gammal skit och så vidare. Så där. Ut med det gamla in med det nya. Kan man ju göra och så kan man titta på den här Lugano-deklarationen där man har gjort upp om vilka som ska tjäna pengar på återuppbyggnaden av Ukraina. Mm. Ja, faktiskt. Det är mycket. Tänk att det är redan tänkt på. Ja, <laughs> tänk att det är redan tänkt på. ja. Mm. Men det skulle Maggot var med på va? Bygga upp Ukraina också? Ja, jag vet inte exakt. Alltså, hur... jag, tycker det är rätt... jag tycker att det är rätt bedrövligt faktiskt om man ska vara ärlig. Ja. Alltihop alltså. Ja. Och ja. Norge erkänner staten Palestina. Mm. Ja. Det gör de. Ja. Och, och det verkar på något vis som att någon form av strukturell om organisation måste till i både regionen och, och framförallt kanske de djupa strukturerna. Ja, de djupare strukturerna. Ja. Det känns som det alltså. Och det känns faktiskt som Norge ska klara sig undan ett nytt utöjare den här gången. Ja, faktiskt. Det kan man ju säga. Och mm. och Spanien går med i det här. Och det är ju inga... Ja, vi, vi i Sverige har det gjort det. Var det ja, ja, jag ja, ska... jag var men mm. men eh, Irland och Spanien är ju rätt så telekominfrastrukturtäta länder. Ja de är inte ocentrala för den djupa statens Verksamhet och, nej, på nej, nej. och Irland är jävla intressant för det är ett gränsområde i olika lagstiftningar och sånt där. Mellan ja och, precis. Och, ja, och så alltså. har du Atlantkablar och skit också och mm. det är full fart där borta. Ja. Ja, de har mycket migrationsgrejer där mm. borta. Och Norge det... är ju ändå vår sak. Norge är absolut vår sak, nästan lika mycket som Finland. Ja, jag undrar om det inte är mer. Jag vet inte. Men... Det är ungefär same, same, liksom mm. eller vad. Är det? Mm. Ja, det, det, det är speciellt. Och nu, det här med kulturen då. Någonting har gått helt jävla åt helvete. Det är Andres lock och P-O Tidholm är trötta på hur kulturbevakningen har gestaltat sig i det här landet utvecklingsvis. Det här... Det är faktiskt tänkvärt och det här är ett personangrepp, det känns i alla fall så när jag läser om Andres Lock och P.O. en evenemang, korsdraget mot kulturen. Under tre kvällar ska de två musikkritikerna Lokko i SVD och Tidholm i DN försöka förstå varför Sveriges kulturbevakning bland annat är överdrivet fixerad vid Taylor Swift och Love is blind. Det är ju något som faktiskt har stört i hela mitt liv tror jag. Kultur ja. är det bara nöjen alltså. Ja. Inget annat än äh. kultur. Jag har inte riktigt samma definition av kultur som mm. övervägande delar. Och, och journalisten här, så det är han som uttrycker sig så här, som inte jag alltså. den, mm. ja. eh, Jag är förvisso inte omnämn men eftersom jag skriver flera texter om både Taylor, Swi Taylor Swift och Love is blind behövdes knappast. Eh, ja, Vem är det som skriver det här då? Ja, vad heter han? står på Någonstans är det där, men jag tog inte med namnet. Jag tror inte det är någon som har skrivit, inte han som har skrivit den. Det, det var så väldigt sådär. Andres Öhrmark. Ja, så står som ja. Mm. Andres Lock och, och, och eh, Tidholm där då. P.O. Tidholm. Eh, ja. eh, i korståget mot kulturen äger rum den Första 22 och 23 maj på Kulturhuset i Stadsteatern i Stockholm. Till sin hjälp har de bjudit in olika gäster. Mm. Mm. Det, är, det är några passager som jag tycker är konstiga. Alltså Clemens Pollinger, Ulrika Knutsson, eh, Martin Agård känner jag igen. Mm. Mm, det är den jag känner igen. Saga Kavallin, Anina Rabe och SVT's Elsa Västerstad medverkar under de olika kvällarna. Det är inte en kul insikt, denna två 60-70-talister då, är så missnöjda med min generation Z och våra arbetsinsatser att de är redo att bedriva korståg mot dem. Så vad tycker Lock och Tidholm att vi ska göra för att rädda det här då? Sjunkande skeppet som du menar är kultursidorna. Jag går en journalistisk fortbildning. Lock och grundproblemet ligger i just det du beskriver. Vi har... Vi har just haft en månad eller två av Mello, följt av en månad Taylor Swift-feber. Sen följs det av Bruce Springsteen, gissningsvis. Sen får alla i så dåligt samvete av att verka i ett sånt här hamsterhjul. Och, och, och så gör de en katolsk botgöring med jämna mellanrum, som du gör nu Andreas, och, och som vi själva säkert också gör med vår protest. Och sen fortsätter som vanligt igen. Tidholm så, man är ju tvingad, eller intvingad i den här medieekonomin. Det har blivit värre sedan tidningen blev en läsaraffär. För 20 år sedan bekostades tidningen av annonser, idag är det läsarnas prenumerationsavgifter. Det gör att tidningarna graviterar mot att bara skriva sånt som många, många tycker om och läser. Då hamnar vi i läsan, som läsarnas gisslan allihopa. Sen har media drabbats av dåligt självförtroende. Den här grejen som Andris håller på med, att uppfostra läsekretsen, är man ju livrädd för. Och, och Locco lägger till då, ja folkbildar. Ja, det kan man ju säga. Han gör ju det på något sätt också. Han väcker ju tankar i det här. Alltså. Ja, ja och, och ja, hela första kvällen kretsar, och det är väl för mycket begärt att han ska vara så duktig på krigets beståndsdelar och så det, det kan man nog ja, inte begära. Så, mekanik. Vi kan ge honom lite slack på det. Ja, Hela första kvällen kretsar kring 1990-talet, ground zero. Locco beskriver decenniet som det sista journalistisk frizon, en tid präglad av vad Stig Larsson kallade objektiv kvalitet och en grupp experter som avgjorde vad som hade det och inte hade det. T både Tidholm och Loco ingick i den grupp yngre förmågor som ville se till att framförallt popmusiken skulle tas på allvar på de annars klassiskt och mö möjliga jazz-tunga sidorna. Och, och så hamnade det här. Jag kommer ihåg han Loco för många år sedan, han var ju musikkritiker. Ja. Han var en jävla popsnurr. Jag tycker inte alls om samma musik som han. Är. Nej, nej, nej. Och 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 när vi så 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 här när vi så, att säga vann och fick, till, fick tillträde, vi som tog musik på allvar, på samma sätt som man tog eh, ex, expressionistisk poesi, så dröjde det inte många sekunder innan detta förvandlades till mello. Jag förstår inte ens hur det gick till, över en natt liksom. Ja, bara, och, och, och sen åkte vi ut igen. Ja, den andra kvällen handlar om hierarkierna, hur olika uttrycksformer och ämnen mm. rangordnas i det kulturella samtalet. och Hur det svenska kulturlivet enligt Lock och Tidholm, har bara blivit en enda monokultur. Och det, jag tror det kommer någonting om det här äh, Magasin 3 lite senare, och den här Vej-Vej, äh, mm. va? Åh, mm. i -vej -vej. ja. <laughs> För er som inte kommer, det var någonting med någon svensk ambassadör och förhandlingar och... Kina, och, och. Någonting med Robert Weil och han som mm. hänger ihop med Urvit som hade den där Gota-affären eller Gotabankshistorien och mm. så vidare. Mm. Men vet du en sak som slog mig när, det här, när du läser det här? Där? Den skriver här, vi har just haft en månad eller två om eller, och sen kommer månad här och så blablabla och, bla, bla, och det går liksom ett så Vet du vad jag tänker på då? Nej. Organiserad idrott. De avlöser de med fan varandra. När ishockeyn är slut så kommer fotbollen. Fotboll ja. Är är slut, kommer I ett, i ett, i ett går det så. Mm. Och det har bara blivit så av en slump. Ingen har tänkt något. Nej nej, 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 absolut inte. Nej. På tal om kultur. Mm. Ja, Loco förklarar att vi svenskar är vana vid ett sådant monokulturellt ideal. Han pratar om Per Albin Hanssons folkhem, IKEA, Hennes Maurits, Spotify, Volvo och Ingrosso. Eh, man kan väl säga så här att eh, de här grejerna som monokulturella ideal då. Per Albin Hansson, han hade ju en familj på varje sida, Tranebergsbron och han spelade bridge upp med Häradshövdingen. Alltså, Ikea känner, på, känner jag på något vis eh, har lite kopplingar till, till, till Investor och Hennes som Maurits också och förresten Spotify också, kanske Volvo. Och, och, men riktigt no. kopplingen till Ingrosso, jag vet inte. Men det är familjen Wahlgren då som ska vara, jag vet inte. Mm. Jag gör mitt bästa för att få en syl i vädret. Det är inte lätt. Jag säger något om att en kultursida inte längre kan ha den rollen där man på lite uppläxande vis förklarar för folk vad som är bäst och eh, de egentligen borde läsa och lyssna på. Ja, det ena är, eller andra är ju bättre om det gäller till exempel altruism eller egoism. Man kan säga att väl Det som beskriver verkligheten mest rättvisande måste ju faktiskt vara det bästa. Ja, det måste det vara. Ja, det och, och, och ja, som sagt, eh, om man inte alltså, I första hand upptäcker folk kultur på egen hand via sociala medier eller Spotify-algoritmer. Är det inte rimligare att försöka skriva om det som läsarna faktiskt tänker på och tar del av? Locco svarar, men vill man vara den 24 personen som bidrar med sin åsikt om Love is blind eller Game of Thrones? Eller vill man försöka erbjuda ett alternativ? Finns det andra sätt att tänka på i det här? Det vill ha fram. Då. Det handlar inte om att vara uppfostrande och elitistisk. Vi undrar bara vad alternativen tog vägen. I alternativet Hur skapades en monokultur där inget är eller som inte är familjen Ingrosso, Wahlgren, Swift och Edvard Blom är värt att skriva om. Hur blev det så? Liksom? Men nu hårdrar du väl en aning i alla fall. Det finns ju massor som inte är på det sätt som du beskriver. Du får dessutom regelbundet skriva om i princip vad du vill, Andres och, och PU, P.O. Senast häromdagen recenserade du ju exempelvis Nils Berg, Cinemascopes nya skiva. Eh, Tidholm svarar att ja, det är verkligen inte synd om mig eller Andres. Jag, jag tycker i alla fall inte synd om dig, Andres, säger han så här. Snarare menar P.O. Tidholm att han har gynnats mycket av 1990-talets tidsanda. redaktioner det befolkades då av typer som insåg att de blev omsprungna av samtiden och öppnade således portarna för de yngre hungriga skribenterna. Dessa blev enablers, menar Tidholm. Och, men jag skulle säga att det, det är ju ett problem det här med media mediala, mediala klimatet i den att ägardirektiven finns ju där. De gör det. Det är, ju liksom... Och det är ju lite märkligt att inte det tas upp här då. Det kan man ju tycka. Det kan man fan med tycka. Ja. De kanske inte vet om det eller de har tänkt på det. Att inte kulturministern har tänkt på det. Ja det... Ja. Har vi en kulturminister? Jo, men det tror jag. Ja, någon slags som ja, måste ja, vi jag, jag vet inte riktigt vad den heter. Heter ja. det kulturminister? Ja, Det finns något sånt. Det är jag helt säker. Ja, Tidholm säger att min bild av 40-talister är att de totalt in inför samtiden. Det var överdrivet, okri överdrivet okritiska och välkomnande på ett sätt som gjorde att de hela gick överstyr. Vill man vara elak mot er kan man ju också säga att det låter som att ni är sura över att folk inte gillar samma saker som ni gör längre. Då. Ja, Tidholm, nej, kan man det? Fråget, jag är avundsjuk på Andres, som har sin kolumn och sin frihet att skriva mycket om smala saker. Jag gör mycket annat som jag vill och en sak som jag verkligen tror förenar mig och andra är att vi inte känner oss det minsta nostalgiska. Ja, men jag uppfattar det som nostalgiska, säger journalisterna ständigt detta 90-tal. Att ni talar om 90-tal är ju som någon på någon 1990 ja, tjatade om 1954. Ska man hålla på med kultur måste man göra med övertygelsen att det bästa inte är gjort än, säger Tidholm då. Förbryllande många människor verkar tycka att allt som är bra redan är gjort. Var har alla modernister tagit vägen egentligen? Nej, din anklagelse om nostalgi protesterar jag emot. Ibland känns det lite som att med gammalt program har Svar Direkt, säger 1984, men där är det nu blivit tvärtom. Det är lite äldre rävarna grämer sig över att ungdomens musiksmak blivit alldeles för strömlinjeformad och hur de revolterar för lite. Det är inte rätt. Locco säger så här att jag tror inte du och din generation vill börja, jag, jag ville börja skriva för att ni drömde om att intervjua Charlotte Perelli. Jag ser ju vad du och dina unga kollegor gör på i fritid. Ni går där på de här konserterna och, och de där poesiuppläsningarna och ser den där filmen bra för att ni brinner för det. Sen går ni till jobbet och skriver om Benjamin Ingrosso. Någonting har blivit fel. Någonting har gått helt jävla åt helvete alltså. Och samtidigt är Loco inne på något, de texter som han skrivit som tar avstamp i just de här frågorna, att protestera mot monokulturen, blir väldigt lästa. Eh, ja, lockus så här då. Men när man skriver något om litauisk poesi så får det väldigt få klick. När man realiserar det jag säger har det liksom den effekten. En förhoppning med dessa samtal är att ställa frågan, gör det någonting överhuvudtaget det här? Alltså? Spelar det någon roll? Men det gör ingenting att allt inte blir lika läst eftersom vi har trumfkort som Mello och Taylor Swift att skriva om för att få spridning. På så vis kan vi även skriva om smalare saker och det är väl kanske inte så konstigt. Och det är så jag hoppas att det ska funka, säger han vidare. Och problemet är att vi har en situation där landsortspressen lägger ner sina kulturredaktioner för att de säger att de inte har råd. Det är för få som läser, så, så de skiter i det här alltså. Det har handlar... med ekonomi att göra alltså? Ja, totalt. Alltså. Ja, faktiskt. Det är jättekonstigt. Alltså, det, det, detta handlar om mer än två ganska trygga Stockholms-tidningar som fortfarande har råd att resonera. Eh, den tredje kvällen handlar om framtiden. Hur ser den ut? Vad ska vi göra? Locke säger en total reboot. Av vad? Hela samhället? Eller vad menar du? Didholmen, liksom? eh, vadå? Vad ska man göra? Man måste ju fråga sig om det är kultursidans roll att bara spegla. Tänk om det är vår roll, eftersom vi är kunnigare än den gemene läsaren? Att leta upp det nya, leda och presentera. Det är så man skapar ett vit vitalt Kulturklimat, det är väl lite grann du och jag håller på med lite kulturgärningar. Ja, alltså fr frågan blir ju, det blir som enlöst det här som jag ser det, som ordet kultur är... Det där, vad fan, det finns sportkultur, arbetskultur, fritidskultur. Mm, är, vad är inte kultur? Ja, det kan man ju säga. Mm. Mm. Det är lite som när konsten ligger i betraktarens öga. Va? Ja. Vad är inte konst i så fall? Ja, jag vet inte vad vi ska säga, men det, det börjar ju i alla fall komma liksom. Mm. Det knuffar i en annan riktning. Det ja, ja, lite knuff och dragigt. Ja, det ja, ja, ja precis ja. Alltså. Och du, jag, jag har den perfekta illustrationen förresten för en knuff och drag. Vet du vad det är? Det är en boxerbåt naturligtvis. Jaha. Det är en knuff och drag som heter duga. Ja, ja. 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 Mm. Mm. Det är sant. Ja. Och, och Men då... ju det, det rör på sig, Det är ju ingen ointressant äh. jag tänkte, alltså. äh. Och någonting har gått helt jävla åt helvete. Ja. Men som sagt, det... Ja, det... Ja, det rör ja. på sig. Mm. Och i USA Då så, så är det ju dags för slutpläderingar i den här uh, tramprättegången då med Stormy Storm Stormy Daniel. och Coen ja. Coen ja. som nu erkände att han snodde pengar också. Han är stjärnvittne. Han är avslöjad som lögnare och tjuv. Ja. Men så... det var ju så jag såg någon som resonerade så här liksom. Oh, man... Eftersom han är ärlig nu och erkänner allt han har gjort så, så stämmer det andra också. för Han talar ju bara sanning. Ja, så kan man ju lura sig här. Oh. Mm. Ja. De är för goda i den åldern. Ja, faktiskt. Mm. Mm. Det får man nog säga. Ja. Och, och, och Jag vet inte om vi ska lägga någon tid på det där egentligen. Det... Nej, inte det här införslutet. Vi kan lägga lite tid på det med slutvärderingen och vatten. Bara... Ja. Äh, ja, eller beroende på om man åker i fängelse eller inte. Men... Ja, det mm. och, och det vågar man inte i svenska medier ta ställning till. Jag, jag tror nog att det är liksom... Det är nog en läge. ganska god risk. Det är lägger för en liten gallervistelse för honom. Ja, det lär ju pigga upp stämningen i alla fall. Absolut. <laughs> mm. <laughs> mm. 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 Ja. Och den här Jan Hallenberg då, den är synnerligen expert. Experterande typ, alltså. Ja. Mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Det måste ju finnas sådana där som han och... Vad heter han? Nelund. Ås... Åsnelund, ja. ja. Mm. Jo det måste ju finnas sådana faktiskt. Så. Ja. Och man ska vara tacksam för att de finns alltså eftersom de rollerna behöver besatta. Nej, Det kommer ju bli exakt som det är planerat. Det är inget snack om. Alltså. Det finns inte en det. enda människa i de här sammanhangen som inte vet vilken roll de ska spela. Nej det är nog Faktiskt. Så. Jaha och, och nu är det väl läxdags då. då Självbildsrevision på G då. Och ja. Hotet mot Sverige rysk tv. Ja, dags att lära Sverige läxa. Det tar tydligen 200 år lite drygt då. Eller tre, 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 300 år kanske det var. Varför ja. inte säga 400 med om Vi går ner till stormaktstiden. Ja. ja det jag, låt dem dricka sin Tuborg och steka sina köttbullar. Tuborg är trängt eller så, så är Tuborg svenskt. <laughs> du, du tänker så? <laughs> ja, man vet ju aldrig. Nej, man gör ju inte det. Ja, ja, ja. Det är därför Danske Bank finns med i riksdagen. Kanske, kanske. Man vet. Ja, det vet vi inte. Nej, nej. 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 Är det så så är det ingen som har sagt något. Eller? Ja, oh, nej. Konstigt det där alltihopa. Faktiskt mm. stackarna. Mm. Ja, och inget att se här. Danska Vino. Ja, mm. var jättekonstigt alltså. Re-electing Biden is like the Titanic backing up to hit the Iceberg again. Ja. Mm. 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 Kan man tolka in lite olika saker i det där? Det kan man definitivt göra. You know. mm. mm. Ja, man kan gå allt från Delaware till Ja, man kan gå åt alla håll och kanter. Ja. <laughs> så är det. Vilket är inte är ovanligt när det gäller Scavino faktiskt. Han är... han är lite så alltså, syn mm, Han är lite så, han är, han är nog fan lite insatt ändå faktiskt. Ja, det är vidsyns. han nog som ansvarig för presidentvalskampanjen 2024. tror jag han är där, ja? Något. Ja, mm. faktiskt. Speciellt alltså. Och... Mm. Sen kommer något fantastiskt ifrån Marcus Oscarsson. Och, och jag publicerar ju massor med bilder på den här. för Och skrev då liksom den kommer snart, den kommer mm. snart liksom mm. så vidare. Ja. ja det är fan ett gäng år sedan alltså. det... Ja det är nog... Det någon om dem. Ja. Alltså de här jättelika asiatiska mördargetingarna. Ja. Ja, ja det är ju... Ja, det... ja alltså ja. Bara det att man... Ja, är nästan lite skämt. Det känns lite konstigt alltså. Så här, jag höll på med det där. Nu kommer de, nu kommer de. Liksom. Nej, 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 vänta bara. Och titta, här kom, de, här kom de! Ja, vi får läsa se som sagt. Ja, det får man faktiskt göra. Jag var ute och gick en promenad igår med min fru faktiskt. Vi satt oss en stund. Då kom det för en, en geting alltså. Den var lätt fem centimeter. Men om det var en drottning eller en jord. vilket... De är imponerande. Fast ja. de är så små. Så de är ju stora för att vara så små. Ja. Han stannade i gräset och kravlade runt lite. Mm. Vilken bra titt. Eller hon Ja. Men sen är det också som Tord Nu skriver här. Asiatiskt. Det måste vara fel information för den är väl rysk. <laughs> <laughs> ja, för det är det Ja men Rys det. Ryssland finns i Asien så den mm. ja. är Asienrysk troligtvis. Ja. Och Pfizer har nog ett vaccin på gång också, skriver du Helena Edlund. Ja, det kanske är så. <laughs> så kan det <du> också vara. <laughs> ja, en liten drönare kanske det är. Det ses säkert först i Odensala, skriker med rull, som är misstänksam. Allting här sker runt Västervik. Då. Ja, vad tarar? de Ja, en dödsmörda med uppdrag från Putin är det i alla fall. Då. Ja, jag vet, vet inte. Ja. Du, den här, här Sussexa, Meet Brighton and Hoves, First South Asian Muslim Mayor Den är lite konstig sådär. Den här. Ja, eh, ja, men det, det är ganska kort sådär, men det, det, ja. Ja, det är en sak som är så... Å, avslutningen är helt makalös. Alltså. Ja, Möt Brightons första sydasiatiska muslimska borgmästare. Rådsmedlemmar valde enhälligt rådmannen Mohammad Assadusaman. Född i Bangladesh till borgmästare. Borgmästare tillträder vanligtvis efter många års tjänst i Bright Brighton City Council, men den 63-årige kocken valdes bara in i Holling, Dean och Fireways Borough Council i förra maj månads lokalval. Eh, Labourledaren Bella Sankey sa dock att Mohammed hade tillbringat många år i offentlig tjänst i Brighton före valet. Han not hon noterade att hans goda gärningar inkluderar att tillhandahålla 500 gratis måltider till viktiga tjänsteleverantörer under covid-19 pandemin. Det är inte det isolering som gäller då? Ja, och så var det väl. Har han varit ute på representation 500 gånger eller tog han in på stormiddag allihopa? Ja eller om någon fick komma en, till, en och en till han och, och hämta. Det. Ja jag vet inte, det ser väldigt konstigt ut i alla fall. <laughs> ja det är en jävla udda avslutning. Ja. <laughs> Men man kan väl säga att engelsmännen de får ju den optik de behöver där borta också. Ja. Som gammal kolonialmatsa. Ja, man kan man tänka sig liksom. Det, det, det är väl ungefär så? Mm. Ja. Och, och Ukraina påstås ha blivit centrum för narkotikahandel, står i då. Och ja, blivit ett viktigt transitland då. och det knarkas en hel del då bland de här milisförbanden. Alltså. Ja, soldaterna eller vad ja, man ska kalla det. Ja. ja. Mm. Jo, det, det, är det är ju så konstigt alltså. Mm. Men, men kanske det är så att det, det är ännu lite större, för om det kommer saker leveranser till och från Ukraina. Då är det ju då fribrev. Det är inget ingen tull på dem liksom. <laughs> så <är> det <laughs> Det är så ja. Ja. Och konstigt alltså. Mm. Mycket märkligt. Förutom cannabis finns syntetiska droger allt oftare i förpackningar. Ja. Jag vet inte. Ukraina visar sig vara det första landet som är beroende av droger står det i artikeln. Ja, det måste vara ett jävla på det där. Du. Ja. Mm. Alltså droger har alltid varit en stor del av krigföring. Ja. Ja, så är det. Det ska man ha jävligt klart för sig. Och mobilisering för alla utan undantag kommer att genomföras i händelse av Rysslands officiella krigsförklaring mot Ukraina. Och, och... Så det finns alltså ingen krigsförklaring? Nej. Nej. Då så, då vet vi det. <laughs> har Ukraina förklarat Ryssland krig? Nej, men de, de, de gjorde jag ju någon form av, av uh, undantagstillstånd eller... Ja, det är märkligt. Den här, alltså. ja, den här juridiken är nog... Eh, kan det vara så att någon har tänkt på det? Det tror jag. Det tror jag också. Ja, faktiskt alltså. Och, och om ryssarna mobiliserar då jävlar då ska alla in alltså. Mm. Mm. Och, och, och inte nog med det han uppger att, att, att vi allmän mobilisering kommer även nya ryska medborgare från centralasiatiska länder som har fler än tre barn att gå till fronten alltså. Mm. Ja. Faktiskt. Då är det ju så. Mm. Och Elon mask? han är lite näsvis och tror att USAs närvaro i Ukraina så det går ut på att upprätthålla demokratin. Mm. Så är det. Ja, det är, alltså det är en liten udda situation där en självutnämnd diktator försvarar hela Europas mm. demokrati. <laughs> Få ihop det. För att de kan, då. <laughs> och dessutom verkar liksom Lida av ett svårt narkotikaberoende och så vidare och så vidare. Men det vet ju inte vi i och för sig. Så det... Ja. Nej det gör vi inte. Absolut inte. Du, det verkar gått lite sådär med, med, med de här blodtransfusionerna. Ja, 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 visst. England hade ju en jävla skandal för ett gäng år. Det kommer jag ihåg till och med trots att det var ett jävla liv i tidningarna. Ja. blod med HIV var det. Ja. Och hepatit. Och hepatit ja. Och även, även i Sverige, det var, alltså jag kommer inte ihåg sådär, det så här direkt, men det var ju inte bara England, det var ju lite blodskandaler i Sverige också. För var det så. några läkemedelsföretag inblandade tror du? Det tror jag inte däremot, nej. Mm. nej. Mm. <laughs> det är som det... Ja. Mm. Och det, kom igen, det är över 30 000 människor liksom. Det var jättelite. Men... Ja ah, det är fan lång tid, från 70-talet mm. alltså in på 90-talet. Det är på 90-talet någon gång. Ja. Det till allmän ja. Och, och det var väl aldrig så att man, man hade utvecklat vaccin för de här sjukdomarna som kom då. Som så man, så man ville ha lite folk att kunna testa det på? Ja, eller kanske till och med få lite sjukdomsfall som man kunde sälja in lite mer. Sådana... Ja, men ja. Ja. Just. Ja. Och testa vidare och se. Då, nej, äh. Och Donald Trump tycker inte att Joe Biden är så där särskilt tillförlitlig intellektuellt. Alltså. Men det var vi, det här med läkemedel, jag såg en annan grej i, i natten en liten film, så det handlade om JP Moore. Nej, det var Golden Sachs var det. Men det är skitsamma, storbank, Sachs, det är en stor bank, Golden Sachs var De köpte upp en jävla massa aluminium... Eh, men, äh, hela platsen Hela platsen, återvinning och sånt. Så. Och sen höll de på som fan där och transporterade aluminium mellan de här och fördröjde alltså, det var ju för återvinningen av det här ah. aluminiumet. Så de fördröjde, fördröjde då för de som behövde aluminiumet. Mm. Genom att hålla på och köra runt emellan sina anläggningar där. Så de, ah. Och naturligtvis höjdes priserna då. Ah. Nej, och det visar att man tycker, och alltså det var ju inte mycket, det är ju vi som får betala och priset höjdes då på varje jävla burk aluminiumburk. Ah, ja. liksom en tiondel cent eller något sånt här. Alltså det är ju liksom ingenting så för egentligen. Men för dem, det blev ju flera miljarder dollar mm. på några år. Mm. När de gjorde så. Vet du. Ja. Ska man ja. säga, enskild vinstmaximering i sin prydnad alltså. Ja. Det kan man 20, säga. Så ska jag det ja. Ja och som sagt det här med Ryssland och flytta gränsen mot Finland. Vad ska man säga egentligen? Man kan säga att ryssarna tycker det är dags att göra det och trappa upp lite det. Det grann. Mm. Ursäkta mig. Du... En annan du sak vill jag tänkte... Ursäkta. Ja. Men det här med, med finska vinterkriget som Finland vann och allt det här. Ja. <laughs> som som inland, Finland vann där de Åh. <laughs> <laughs> Och, och mannen i hem fick födelsedagsbesök och hade en Aj, donna ja. Ja, som hette Wallenberg. Prata inte alltså, ett finska. Nej men alltså vad fan. Om man är ja men ungefär så ja. ja, ja. Fan. Vi säger som men han. det här är alltså den här äh, vinterkrigshistorien där. Mm. Ja. Det blev något avtal skrivet i det sammanhanget då eller? Det var det ju. Det var det ju ja. det. Ja. Hur är den rättsliga grunden i det här egentligen? Bra fråga. Då. Mm. Jag tror vi kommer få oss dit till livsvård. Det, det tror jag också faktiskt. Mm. Och vet du vad jag tror mer? Mm. Jag tror man gör så att man ställer resten av världen vid kanten på ett stup mm. och, och säger ja, men varför skulle vi acceptera Eh, internationell rätt när inte ni gör det själva och de med avtalet som faktiskt finns. Mm, Visst. Absolut. Mm. Ja. ja. Det där blir nog lite knöligt faktiskt. Det kan bli djupt knöligt, ja. Ja. Mm. Det ser ut och som Och det är inget som strömmar. Ja. Nej, faktiskt alltså. Och som sagt, vi måste reagera mycket snabbt och hårt börjar vi med då. Mm. Mm, på det här. Det känns som att man här... Liksom man Liksom börjar konka upp. Ja. Rekvisitan till finalscenen och den här den skandinaviska teatern då. Oh, ja, är det någon nu på allvar som inte tror att det kommer bli lite Skandinavien här på slutet. Det finns säkert om ja, ja, absolut. Men inte, inte, inte det är inga människor som insatt i någonting som tänks. Nej, <laughs> nej, det verkar ju som att när man säger att de måste lära Sverige läxa. Man tar upp mm. de historiska aspekterna. Mm. Mm. Det verkar som det har varit skitigt här alltså länge. Fyfsat, så ja, faktiskt. Alltså. Ja, trevligt i alla fall tycker jag lite grann och, och Donald Trump hade kvar hemliga dokument. alltså. Även efter. Iron, varför plockar de inte fram? Uh, hittar de inte de där dokumenten? Eller? Bra fråga. De dök upp efteråt. Alltså. Ja, tydligen. De ja. Ja. har blivit uppmanade och leta Fy vidare. Fyra månader ja. senare. Mm. Det är ju konstigt alltså. Bland mm. annat är en mapp som var den, var den var ju för sig märkt med hemligstämplar när den tog Ja. <laughs> ja, det är också. Mm. Så. Ja. Man kan säga att alla de här rättegångarna känns... Ja. Hyfsat botten... orkestrerade. Bottenlöst alltså. Ja. Ja, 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 men det är så det var. Bottenlöst riggade. Ja. ja. Det, så kan man fan uttrycka det. Ja. Mm. Men den här gången riggade då med ett helt annat syfte än vad det tidigare. Ja. Har varit. ja det... det här är ryggat för att exponera den här skiten. Mm. Och man kan väl säga så här då att. Om Trump är Commander mm. Och har författat. Det finns på X22 nu faktiskt, Nej senaste intervjun med Derek Johnson. När han... Ja, såg den natt. Ja. Du har lyssnat på det. Ja. ja, jag lyssnat mm. på Och jag menar nu... Nu är det som det är här. Liksom. Ja, i huvudet jävlar. Uh. Är det som det, är. det är alltså exekutivvårdare, författade i lång tid i förväg. Eller kort tid beroende på hur det ska vara då eller ja. bli och ta sig emot för ingen ska ha något oråd. Mm. Mm. Men bara den grejen att när Trump tillträder som president. Då har precis de amerikanska krigslagarna blivit uppdaterade. Ja. Man sa, mm. Och jag vet jag har sagt det förut då det var ju för några år sedan när ja, de höll på med flaggan på kastellet och mm, det och mm. och allting. Mm. Det var då man tittade lite på det där med ockupationslag och jag, Och Jag har fortfarande kvar det intrycket. Man skummade igenom, jag läste igenom att jag fick intrycket av att någon har identifierat ungefär samma problem som jag och sen har de skapat ett regelsystem för att ta hand om det. Mm. Det är den uppfattningen jag fick när jag tittade på det. Det kan man säga att det hade jag redan innan och, och den blev inte mindre stark av att läsa det där. Alltså. Mm. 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 Så. Det var väl mer att, ja men där ser man ju. Ja. Mm. Ja, så, ja, men se det ja. ja <laughs> Tänka så här. Så blev det så ja. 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 det är ju spännande alltså. Mm. En viss spänning. Och, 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 och fransmännen då ser Sverige som ett extremt land. Och det är nog ja. inte bara dem då. Nej, jag tror att faktiskt det faktiskt är... Jag tror lite... Det, alltså, vad ska jag säga egentligen? Alltså, jag tror att omvärlden har en faktiskt jävla respekt av den anledningen att de anar någonstans. Alltså vi är eh, mellos kungarike, vi har alltid representationen här och där. Vi styr hela jävla regelsystemet för bankverksamhet genom Baselkommittéerna och, och den som sitter högst upp där i svensk nu igen alltså. Och vi har den äldsta centralbanken. Ja, och så vidare. Så vi var då stormakten då på 1600-talet. Och jag säger bara ett enda ord, telekominfrastruktur. Ja. Ja, jag vet inte. Men mm. jag, tror att, jag tror att omvärlden faktiskt till en ganska så växande del eh, ja, förfäras lite över den svenska inställningen i gemen då. Och, och, och sen, samtidigt kan de konstatera att i bakgrunden på den här breda folkmassan, då, bakom någonstans i det här, så har det funnits en planering hela tiden som har gått ut på att exploatera i princip hela omvärlden och gärna helst 5% procent till. Mm. Ja. Det är just det de där fem procenten till. Ja. Alltså. Men sen har vi fransmän i Sverige. De är ju ändå inte först. Alltså, först ut var ju hon, den där för ett gäng år sedan, Pia. Ja just det, Tjärnes va? Ja, ja. Mm. ja, något sånt ja. Och jag kommer ihåg när i gick ut, och man tyckte att det var att ta i lite grann igen ändå. Mm. Alltså, så Men det tycker jag inte idag. Hon, hon var spot on. Hon förstod mer ja. än vad jag gjorde då. Ja. Ja, det verkar som att det sprider sig någonstans utomlands då ett intryck av att eh, det liksom hänger inte ihop. Befolkningen har inte en susning här. Alltså. Och Det är ju inte omöjligt att det, att det utvecklas på det sättet för att någon har tänkt att det ska utvecklas på det här sättet. Så skulle Det vara. Så, så det är ja, alltså. De exponeringstider, ja. apokalypsens tid. Och ap apokalyps betyder bara ja. avslöjande. Helt enkelt. Ja. Ja. Hon menar i den här artikeln då, som svenskarna har, har det nu hon, hon menar att Sveriges debatt är, ja, debatt är intellektuellt fattig jämfört med inte bara Frankrike utan även vårt grannland Finland. Någon hon tror inte beror på att Sverige saknar kompetenta personer utan det är en annan medietradition här. Ja, det kan man väl säga. Mm, Kognitiv Le... formatering också skulle jag vilja lägga in det här. Utan säga. att säga emot henne alltså. ja. I Le Monde har vi författare, experter och filosofer som skriver på ledarsidorna. De får även medverka i tv-debatter. Här är det nästan bara politiker och journalister som får komma till tals. Det är märkligt det där va? Ingen lyssnar på experter. Hivert menar att Sverige länge har haft en självbild om att vi är bäst i klassen. Vilket gör att många nu har svårt att inse verkligheten. Vi har halkat efter. Uh, ja, Sverige tror sig vara var ett, ja, uh, var ett land som lyssnar till vetenskapen, men när experter säger ifrån lyssnar man inte. Ta bara klimatfrågan som exempel. Hoppsan. Uh, en, en, uh, en bild hon och andra korrespondenter inte håller med om är bilden av Sverige, av att Sverige är lagom. Sverige är inte lagom. Det är ett land som går från en extrem till en annan. Hon drar en parallell till flyktingvågen 2015 där hon frågade en politiker om hur många till flyktingar Sverige klarar av att ta emot. Då avfärdades jag nästan som rasist, idag är det tvärtom. Nu ses man som vänster så fort man ställer en kritisk fråga om regeringens invandringspolitik. Något är rutt i Sverige. Förra ve veckan skrev korrespondenten en, en tråd på X hon sammanfattade det mediala efterskalvet efter avslöjandet om trollfabriken. Hur Myndigheten för psykologiskt försvar anmält Kalla fakta Granskningsnämnden samt hur organisationer som Svenska Penn, Journalistförbundet och Reporter utan gränser kraftigt reagerar på Åkessons uttalanden. Hivert avslutade sammanfattningen med att parafrasera Shakespeare. Hon skrev att man kunde sammanfatta det hela med att eh, något är ruttet i kungadömet. I franska medier har man använt den parafraseringen när man har pratat om Danmark och landets rätt extrema invandringspolitik. Jag tycker att det som har hänt i Sverige på sistone gör att det citatet funkar härmed. Och eh, anne François Francoise Hivert understryker att hennes kritik inte handlar om SD eller regeringen. Det handlar om debatten, hur medier och politiker hanterar fakta och expertis. Åsiktskorridoren. Ja, men visst är hon rädd för att hon efter denna intervju kommer att avfärdas som vänster. Och, trots att hon skriver för en oberoende liberal tidning. Det där alltså. Kan de inte bara skita i det där? Ja, men lite så tack. Vad va, va, va har liksom politisk färg på det? Med, med saken att göra? I sak alltså? Mm. Ingenting? Vad har ja. det med monetärmekanik att göra? Politisk färg? Mm. Nada. Zipp. Ja. Ja, mm. så alltså kommer det så konstigt alltså. Jag ser hur Charlie Weimers och Richard Jomsoff S S SD alltså, pratar om Le Grand Repl Replacement. Re mm. eh, Folkutbytes-teorin om att en elit håller på att byta ut befolkningen. Det är rena konspirationsteorier som propageras helt fritt nu. Höger reagerar inte. Eh, Hivet menar att det finns högerextrema röster som delar liknande konspirationer även i Frankrike. Och, och man kan väl säga så här att om, i, om i, eh, nativiteten, alltså barnafödandet, mm. faller så måste det komma hit folk i alla fall. För det måste bli en ökad skuldsättning, punkt slut. Liksom. Mm. Så det. Det, det finns liksom ingen att diskutera om. Mm. Äh. Men du tror att högerpartier skulle reagera på det? Det är liksom skrattretande att det blir höger och vänster diskussioner här. Mm. Ja, det tror jag. De går inte på det ännu alltså. Äh. Jag vet inte. Det var ju jättekonstigt alltså. Eller kanske inte så där, alltså. Mm. Ja, vi är sedda och lite hemligt ansedda, lite under lugg som reservnazister. Fast jag undrar, jag, säger Ian. Ja, det kan man säga. Mm. Och, och Stefan Ingves klassiker, det här, Jag är schaman och estradör, alltså. Från... Ja, det där är ett uttalande för historieböckerna alltså. Ja, klart. Mitt jobb är att vara en i ekonomiska sammanhang kombination av schaman, väderleksgubbe och estradörs, är Riksbankschef, i Riksbankschef Stefan Ingves. Då. Som dessutom... Inte mycket till vetenskap där med andra ord. Ja, och dessutom ledde han bankregleringarna på planeten då alltså. Mm. Under lång tid. Under lång tid, ja precis. Ja. Ja. Ja det där är konstigt. Så kom den här... Ja vad heter den? Bilden? Argonaut. Argonaut ja. Tog om ringen jag och tolken. Konstigt det där. Ja man får inte vara så, så slut i bröstryggen. Mm. Om du ska hålla armen sträckt rakt ut i vinkel och sen hålla eller huvudet då i linje med axeln och, mm. och sen sätta handflatan rakt upp. Mm. Och inte någon jävla, alltså sån, utan det ska vara rakt upp. Ah. Ja. Då får man inte vara så där himla... Och då, Nej, kan man, då. då kan man ju säga så här att då, ja, då har man i alla fall sin kropp igång om man kan göra så där. Faktiskt. Jag vet inte om någon har tänkt på det, men jag, det slog mig när jag såg den här nu. När den flöt förbi. Jag det, För det, det, det är lite konstigt. Det har ju blivit en riktig alltså på i mitt flöde på det här med ryggen och nacken och plattformen. För det börjar alltid där. Alltså. Det, det börjar alltid där. Alltså. Och sen sitter det på något vis ihop med någonting som heter ryggraden. Ja, och, och, och sen sitter det ihop med någonting som heter bäckenbenet alltså. Ja, och, och började strula där uppe så häpnadsväckande nog alltså. Så det sig neråt. Och det är bara frågan om tidsfråga så alltså, ja men det är fötterna förr eller senare. Mm. Mm. Och då har det gått hela vägen. Ja, faktiskt. Mm. Och då är vägen tillbaka lika lång. Ja, det kan man säga. Det är inte lika lätt. Nej, det är, det är mycket lättare att komma ner till fötterna än att komma därifrån. Så, så är det så Ja, och det är sådär alltså. Ja. Och det är verkligen... Nej, ont i fötterna kan bero på annat också. För jag hade lite ont i fötterna i vinter vintras. Jag köpte nya dojor och vips så försvann det på två år. Mm, men det, är inte, det var inte mm. så från början? Det har ju hänt någonting på vägen som har gjort att du har fått ont i fötterna. Ja, dojorna har väl slitits. Ja, men det är inte bara Det, det, det kommer ju någonstans annan ifrån för du höll ju på att gå ja, i andra dojor. Ja, så är det. Mm. Ja. Och sen kommer den här Liran där alltså. Pim van Dorpen. Ja, ja, ja. Han som kanske har ja <laughs> Jag skulle säga att han nog kom på att de här hållhakarna och de här heil kanske kan finnas på flera håll numera. Ja, så kan det nog vara. Mm. Ja. Det slog honom nog mm. till slut. Ja, men han ja. kom ju liksom ja, ända upp till toppen på Handels och förbundet. förbund. Alltså. Mm. Och sen då så nära toppen till hela LO. Mm. Mm. Och så hoppade han av alldeles innan och sätter mm. dem i en konstig sits. Och talman fick med det ändå på kvällen. När fast ja. höll på på förmiddagen och. Ja. Men ingenting är planerat. Ingenting, ingenting, nej. Nej. Det är bara rulla på och blir som, ja. bli som. Han heilar lite helt enkelt. I Nyköping. <laughs> kanske, kanske. Ja, kanske. Ja, precis, kanske. <laughs> det är möjligt är det att han gjorde det. Det beror på om ni har några bilder eller inte. <laughs> ja, har ni bilder det finns inga bilder som han aldrig gjort. <laughs> Ja. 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 Ja, i fan vad dumt. Men sen, det är också en sak, det här handlar tydligen, nu vet jag hur gammal han är, men det här måste vara 20-30 år sedan eller kanske till och med 40 år sedan, jag vet inte. Men det här händer då i högstadiet tydligen, han är 14-15 bast och sånt där. Och jag menar ärligt talat, skulle du behöva stå till svars för någonting du gjorde i 15-årsåldern? Jag menar om du verkligen har ändrat dig och förstått att det, det var ju dumt alltså. Ja. Nej, det känns ju det som att det det för... också, va? jag tycker att det... det känns som att det föreligger en klar risk för att ha gjort något mer alltså. Det kan man nog säga. Mm. Ja. Jag tycker det är liksom jag kanske har hejlat på fester. Det är fan en dålig ursäkt på att <laughs> på till och med det hela. <laughs> ja faktiskt. Alltså. Ja. Det kan vara något mer ja. än en hejlning, bara. Men skitsamma ja. det är hans problem. Nu var han Jaha, och Morgan Johansson och sexualbrotten då? Det gick ju inte så bra. Det oväntat. var oväntat. De ja. svensk sexuallagstiftning genom tiderna. Ja. ja. Undrar vem den man syftat till att skydda. Ja, framför allt också, jag såg så, det var ju han... Jay, eh, yeah, yeah, yeah. Ja precis. Ja, jag menar, han var ju för att sänka straffet liksom. var oväntat. Leif GW är väl jävligt insatt i det där men han pratar inte så ofta om det längre. Jag har aldrig hört han säga något om äh. det men han var äh. ju där i krokarna när det... Ja, var han var ju sekreterare hos Carl Persson som var mm. rikspolischef. Ja. Ja. Och han, det var han som hade det där, Polispromemorierna där i kassaskåpet. Mm, yep, Olof Palme, Snus i snus mm. och Strunt i strunt. Kevin okay, var varit med ett tag. Ja. Senare i karriären satt han mm. i gå korridor som Kapten Klänning och fattade ingenting. Nej. Mm. Det tycks det liksom Och jävla smart så verkar han vara jävligt ja. dum i huvudet. Ja, faktiskt. Mm. Det, där, det, det, det är han inte och petar i särskilt mycket. Jag jag, jag har inte hört Det är ju det det ingen jag lyssnar på i allmänhet. Är, men jag hade nog inte missat om han hade petat i det. det tror jag Nej. Ja, ja. Ja. Mm. Och ja. All lag bygger ytterst på moraliska normer men betyder inte att en slarvig lagstiftning kan godtas enbart för att en skicka bra signaler. Den politiker som vill förändra människors attityder har en mängd andra tillvägagångssätt i sitt förfogande. Lagstiftningen måste ses över och göras rättssäker. Förutom att oskyldiga riskerar att straffas kan samtyckeslagen slå tillbaka mot offren? Risken med godtyckliga vaga lagar är att människor förlorar respekten för dess utfall, Tvärt emot Morgan Johanssons intentioner. Ja, vad ska man säga? Mm. Ja, man kan säga respekten för lagen. Alltså, den blir ju som, alltså när du har lagar som folk skiter i så blir mm. respekten för lagsystemet som det blir. Alltså. Mm. Det är så det Ja, men du. Tror du inte det är en del av den här folkbildnings... Det hoppas jag verkligen att det är. Det alltså, tror jag också. Är det så... ja. <laughs> ja. Jag är inte helt säker på att äh, lille Morgan trodde på, på det där själv när han införde Nej, Nej, men jag tror att det mycket så är mycket gjort för jag. att det ska liksom... Mogna och komma fram och blomma lite senare. Nu mm. typ. <laughs> men så. Och sen så kommer det en, det här är en kampsportkille som är med i actionfilmer och sånt där. Och han är otroligt eh, snabb. Alltså, sådär. Men nu har han kommit på att eh, han blir jävligt var alltså. Allting satt fram på honom, så alltså. han måste kämpa mm. bak. Men då kan man säga så här att, eh, det, det, för det har med balansen runt leden att göra. Alltså, det har han kommit på så långt, men han har fortfarande liksom inte kommit på att i, I princip så ska du ju kunna då motspänna alla rörelser. Alltså. Mm, så det, Om du, om du, liksom, om, du ska, till exempel, om du ska slå ett vänsterslag så här. Mm. Ja, då ska du ju liksom kunna känna var i rörelsen vilken muskel gör någonting. Och sen samma sak då tillbaka. Mm. Och det, det där blir ju lite sådär... Eh, ja. Han är ju rätt paj nu som man ser. Han skulle ju kunna dra de där i princip ska man ju kunna dra då överarmarna 90 grader bakåt alltså. Och, och sen rotera ihop dem då, då. Så nästan armbåge mot armbåge bakom då. Om det var jämnt då. Men där har ju inte vi, den moderna människan är ju liksom inte på en karta i närheten av att göra något sånt alltså. Mm. Så är det faktiskt. Mm. Och, och det där är, är liksom... Äh, ja viktiga grejer som kommer att bli enormt stora framgent. Mm. Alltså det, här Så är det. Är, det här är då läkemedelsindustrins största och, fiender. Ja, det här det, det, det är något mm. helt otroligt. Håller man igång ryggen håller du igång skallen. Du hittar ingen eh, dement jävel med, med liksom muskler, musklerna intakta eller i alla fall i funktion. Mm. I bröstryggen. Och det, när man tittar från sidan kan man ju se hur är egentligen nacken rakt upptrycker man då, om man, man trycker hjässan mot huvudet eller mot, eller mot taket. Så. Mm. Då känner man ju hur det drar i nackmusklerna på ett sätt som är, de är inte vana vid. De är liksom uh, i, den här, mm. i den här jävla fotöljen liksom. Mm. Och, och det här med pressa, alltså posture, alltså hållning. Det är otroligt viktigt. Den här hållningen den är sliter satan alltså. Att gå runt med den och, och vara dålig då så att säga. Och det blir mer eller mindre att man tappar liksom, så att säga, förmågan att kontrahera eller dra ihop. Ryggmusklerna, alltså de som går längs ryggraden då alltså. det, det, blir, det blir liksom, det blir jävla som cykelrygg och, gamna, och gamnacke är vad det blir liksom. Och, och till slut blir det betongkaps också. Mm. Det, det är ju liksom. Det, bör, det börjar så. Det börjar med, med cykelryggen och, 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 och sen kommer gamnacken och sen sist kommer betonkepsen och då kan man inte lyfta huvud alls längre. Mm. En ser ju sådana ibland. Kommer gå, ja. En, ja. kom nu en, en sjöfarare här. Inte Sinbad men Karl Emil Pettersson verkar vara en speciell typ. Pippis pappa. Ja, precis. Mm. Eller om det var någon svensk som fick Pippi. Vem vet? vet, men vet jag. Men han kanske kommer tillbaka någonstans. Någon gång. Det vet man ju faktiskt inte. Helt ja. omöjligt är det nog faktiskt ja, inte. Han hade inte. Ett liv. Undrar om känner den här Thor Ivar Grey. Han gjorde nog faktiskt det. Ja. Det är nog inte helt omöjligt. Det får, se. Vi får ja. se. Ja. Och nu kommer det här konstmuseet Magasin 3 i Stockholm att vara stängt sedan januari och byggnaden drabbades av en vattenskada konstigt nog. Alltså, vilken otur! Mm. Ja, och, och, och nu vet man ja inte när man kan öppna igen. Och, mm. och, och Utställningsverksamheten i Stockholm kommer att avvecklas den, till den 30 december. Bakgrunden i de utmaningar som kommit till, med ombyggnationen av huset som beräknas vara klara för 27. Ägarfamiljen representerat Robert Weil och Sandra Weil har tillsammans med ordförande David Neumann fattat beslutet att institutionens externa arbete måste vila. Till det att en ny struktur och nya lokaler befintliga skriver museet i ett mejl. Till... Jag undrar om det inte finns något annat bakom det här. Det är nog inte helt jävla omöjligt. Ja. Mm. Det var ju de som lanserade mm. den här uh, Ai Weiwei, kinesen. Som sen låstes in av kinesiska staten och där den svenska ambassadören i Kina bedrev separata förhandlingar och det tog hus i helvete och hon blev hemkallad och fick sparken. Var mm. det åh Weiwei? Var det inte den där författaren? Nej jag tror det var Weiwei va? Det är Weiwei som sitter. Är det inte det? Jo det har jag bestämt för mig. Weiwei i alla fall de har, det är den de har lör, kört fram alltså. Mm. På P Magasin 3 det vet jag. Mm. Men det är ju samma grej liksom. Ja, ja, ja. så är det, det ju. Jävla... Det är svenskt och det är Wallenberg i mitten någonstans. någonstans ja och, och ja, det där, där med Ai Weiwei och Magasin 3, jag har länken där under alltså och, och mm. Magasin 3 presenterar den kinesiska konstnären Ai Weiwei i sin första separatutställning i Sverige. Utställningen kommer att fokusera på ett antal av Ai monumentala installationer och hans politiska arbete, ett läsrum som också kommer innehålla dokumentärfilmer, kommer att ge besökarna en chans att lära sig om hans mångfacetterade ansträngningar för att främja social förändring i Kina. En aktivism som sätter honom på kollisionskurs med regimen. Ja, mm. och jag vet inte. Det här gänget är vad de är. Jag vet Daniel Sachs en gång i tiden Uh, ja, jag blev inbjuden till radion faktiskt innan jag var helt sådär. Uh, Socialpor, <laughs> ja. men så Ja, <laughs> ja. Och, och, ja. det var, gällde det där med pengarna och skuldmätten och såna grejer. Och, och... Men så kom de på då att det där var inte fan och bra liksom om jag skulle börja hålla på där. Ja, och, och då gjorde de en riskbedömning och, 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 och så kom de så här, men du får, du får bara ställa de här frågorna liksom. De där frågorna blir inte jag ställa. Det är ju värdelöst. Nej, liksom. ja. äh, så då, ja. Då, då satt de i en panel där då. då. Ja, och när det där är ju värdelöst. Ja, det har jag ingen lust med. Så det, ja. Helvete vad svenskt alltså. Ja, du får komma ja. här, men du får bara ställa de här ja, I sista minuten också. Ja, självklart. Det var Svenska. Ja. Svensk, ja, det var lite värdelöst alltså. ja. Blev du förvånad? Ah, egentligen inte alltså. Nej. Nej. Lite frustrerad kan jag tänka mig för du var ganska ensam på den tiden. Men... Ja. ja, men det var ingen fara så sådär. Alltså. Ja och eh, här i Sverige verkar det som WWF då anser att det är ett akut läge för ål och lax. De här vandrande, är de migranter, migrerande arter de här? Ja. Kan man säga va? De är migrerande och lekande. De har sina lekplatser. De har ja. sina... Då ja, Stänger man av de här färdrötterna så gör man ju det. Ja Konstigt alltså. Ja det är konstigt att det har fått bli så här och något som är konstigt är, mm. det är den här diskussionen om Östersjön. Att det, vad, vad kan det bero på? Ja. Det måste vara klimatet. Ja det var ju, vi, vi fick ju lära oss att det var då Uh, järn, Bönderna. Bak Bönderna bakom järnrån ja, ja. liksom. Mm. ja, det var även svenska bönder men framförallt då på andra sidan Ja, ja De, ja. de har spytt ut massa gifter. Så det ja, stod. Ja. Mm. Mm. Och jag, jag kan ju sparka mig själv i röven på det att inte tanken slog mig. Men vänta nu, det är en massa tillflöden som vi har dämt upp. Men mm. å andra sidan, det får jag ge mig själv i alla fall. Första gången jag fick det argumentet så är det bara, ja jävlar mm, <laughs> mm. <laughs> ja. Ja, ukraina Ja. Jaha. Ukrainakriget har ökat efterfrågan på stridsfordon 90. Hurra! Yay! <laughs> ja, jag vet jag inte. Jag såg så jag hade saab Eller det kanske inte såg som jag då. Nej, det är Björn Hägglund Det är Hägglund i Ja. Och, och ja, ja. är äh, säger att Eurovision är ett skamligt hot. Jag håller med er Ja. Sen är ju retoriken den det, han använder, det ju som det är. Men... Ja. Och i, i måndag måndagskväll så höll han ett regeringssammanträde och deltagarna i Eurovision kallar för trojanska hästar som vill skapa social korruption. Ja, ja så kan man absolut se det. Jag, jag förstår ska det. säga om a ungdom ungdomar ska ha binär, och binära människor, nej icke-binära människor, ja. könslösa människor som mm. är idoler. Ja. Ja, men det, det verkar samhällsutvecklande. Det blir nog fint. Toppen. Ja, ja, men jag jag vet inte heller det här med... Jag identifierar mig som en anka. Jag identifierar mig som jag såg en sån, sån här reel då, såna här klipp. Mm. På, på, ja, då var det ju en Pride-målad eh, polisbil då. Mm. Och, och, och så satt det någon färgad polis i, i den med vit peruk också för säkerhets skull. Så där, och, och, och liksom Ja eh, Är, är du polis, eller...? Eller identifierar du dig bara som polis? Ja. I kan, ja, man... Idag kanske man identifierar sig som militär, Idag kanske man identifierar sig som polis. Och, vad är det som säger att man inte kan vara det? Liksom? Ja, ja jag tänker identifiera mig som statsminister man och åka upp till Stockholm och rodda lite. Ja. en ja. art liksom. Och sen dagen efter tänkte jag identifiera mig som en Wallenberg. Ja. Gå ja. och rodda runt lite där också. I revision, revisionen fick alltså sin första icke-binära vinnare. Icke-binär? Könslös. Och jag menar ja, liksom... om du nu är könslös då vill jag titta på det här mellan benen. Jag vill se ja. hur fan en könlös människa ser ut mellan benen faktiskt. Ja. Och är det så att det finns någonting där jag känner igen, då är du fan inte könlös. Det ska vara ha klart för <laughs> Jävla idioti! Ja, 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 ja. Ja. Men igen, det har vi också sagt flera gånger. Men fan, alltså nu, nu är, Det går ju ut på att söndra och härska. Liksom. Och nu har de gått så långt så nu har vi individer som inte ens vet vilket, vilket kön det är. Alltså. Och mer ja. söndrat än så det kan det inte bli. Nej. Det är växande det där. Asma Al-Assad har fått cancer. Leukemin den här gången. Hon har ju haft bröstcancer tydligen för några mm. år sedan vet jag. Mm. Då, men det gick ju bra tydligen. Mm. Så det kommer tillbaka en leukemi här nu då. Mm. Vi får hoppas så som du skriver att de hittar ett botemedel. Mm. Mm. Ja. Och eh, Cone an anser då att han har stulit av Donald Trump. Ja, ja han erkänner ju det rätt han har gjort det. Han överdebiterade. Det var något, något bolag han anställde där för att göra en grej. Mm. Och, ja, jag tror han tog 50 000 dollar för det. De fick 20 och han behövde 30. Ja. Siffrorna spelar ingen roll. Mm. Som sagt var han har alltså erkänt som både lögnare och bedragare och jag vet inte allt. Så han i ja. deras när man är deras hey! och... ja. stjärnvittne. Mm. Ja vad ska man Måste säga? Vara... Man kan säga som dagens PS eller, oh, Dagens PS skriver här. Trums Nu erkänner Kåen. Om det var något roligt för dem att skriva. Ja. ja. Och vad sa denna Trump om advokater? Ja vad sa han om dem? Ja. Ja en verkar vara ett typexempel. Alltså en riktig mm. Ja. Nej, jag vet inte mm. vad... Och han vill ju sälja en massa grejer framgent också. Ja, ja, ja. Det är ju som man säger avslutningen ju fan gud, och det här liksom. när det bästa Om man inte fälld, Då kan jag tjäna pengar på det här i resten av mitt liv. <laughs> Ja, då har han mer att prata om i framtiden. Ja, vem ja, vet. Exakt. Det verkar precis som att han är med på det här spelet alltså. Inte utan att. Ja. Nej. Inte utan att. Ja. Nej. Mm. Så, man då. Oklagan, vi dem? Det är väl de åklagarna vid om det eller inte. Ja. Domaren och... Ja dom, domaren har gjort gjorde ju en oerhört... Ja, jag vet man kan inte. inte kalla dem för opartiska. Nej det kan man inte. Hur alltså, man är vän och vrider på det ja. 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 ja ja. Och det här med tillsättningsmakten eller utnämningsmakten det kan inte missbrukas i Sverige. Därför det är det jättebra och det vet Björn von Sydows morsa eller visste. Björn von Sydows morsa Tullia von Sydow kunde en hel del om det ämnet, alltså utse domare och, sådana här och Jag har hört Det ja. Det är inte många svenskar som har hört det, men jag har hört det. Ja. Och, och jag la en länk i, i kommentarerna där, till Tullia, kan man läsa lite om henne. Och, eh, Björn von Sydow har också alltid varit en så att säga, politiskt intresserad människa. Och jag känner mig till och med någon som skrev en uppsats Eh, angående det här med pengarna och så vidare. På statsvetenskapliga institutionen då, in, då blev det så konstigt att kan byta handledare och där dök Björn von Sydow upp helt plötsligt. alltså. Se det, ja. ja. Det mm. en liten värld. En liten värld ja, precis mm. alltså. Ja och nu gäller det alltså oerhört problematiskt med utvidgat prövningstillståndskrav. Och, och det kan man väl säga med ett AI i dömande mm. det här. Och, och så, mm. Vad är det som är så konstigt? Ja, och det är klart att i ja, dagens juridik då, eller advokatsamfundets generalsekreterare Mia Edvald Insulander. De är kritiska till det här med utvidgat prövningstillstånd, men jag vet inte. Ja. Det, det är väl inte så mycket bättre det här med att utnämningsmakten har sett ut som den har gjort då. Ja, det... Jag tycker inte det. Mm, det verkar ju som att det är i den här lekstugan. Eller är det bara i USA där man håller på, håller på så där med, med... George Sorans som har pröjsat åklagare och domare och sådana grejer? Jag tar den som retorisk när frågan. Men... Ja det tror jag du ska göra. <laughs> ja men vi har ändå Daniel Sachs i det här <laughs> Politikerskolan menar du? <laughs> Politikerskola <laughs> Men vad fan finns det att säga? Ens? Ja. Jag vet inte. Uh -huh. Nej, man måste nog nästan säga att de blev förbannade då när jag började prata om det där 2016 med valfusk och såna här prylar. Det, mm. det, så det kan man nog säga och tyckte liksom att ja. Det kan ju mycket väl vara så att den här som är en gång uttrycktes så att jag skulle upptäcka att det var opraktiskt att ligga hundra år före min tid alltså. Mm. Ja, det kan ju faktiskt. ha varit så också att det ja, låg lite för för före där. Så. kan ju faktiskt ha varit så, men det verkar ju faktiskt som verkligheten. Någon det det man måste väl för fan... För... Ja, precis. Mm. Ja. Och det är det som är meningen med den här folkbildningen alltså. Mm. Och eh, ja, det här med, med det svenska rättssystemet. Vad är det för någonting? Liksom? Spelar det någon roll? Eller tycker tydligen Robert O'Brien? Robert mm. O'Brien tycker jag. Ja. Jag tycker också det faktiskt. Mm. Och jag kan motivera varför jag tycker. Ja. Konstigt, alltså. Jag menar, hon säger så här, då, den här ordföranden. Mm. Det här handlar om att människors förtroende för rättsväsendet. Man måste upprätthålla enskilda personers tilltro till rättsväsendet. Det, det gör man inte genom ett eh, prövningstillståndsförfarande, vågar jag påstå. Nej, men det beror ju... Möjligtvis på också att det här med utnämningsmakten, alltså. Att inte den korrumperas. Det är alltså, hur skulle nånsin Investor kunna komma på idén liksom att börja liksom muta in det där systemet? Ungefär lite grann som att man skapar ett säkert affärsklimat i ja, Baltikum. Ja. Ja, där, därför betalar man då, då juristutbildningarna. Ja. Ja, alltså det där är ju gammalt. De drog det igång det med Sullivan och Cronman. Det är inte mm. länge så Ja. Mm. Och Trump hotar nu att stämma. Det är inte klokt. Alltså. Svenska regissören. Ja, och, svensk, och sen en svensk-iranier. Ja. Ja. En prisad film i Cannes, nu då tydligen, som mm. handlar om Trump innan han blir president. Och och Trump är inte nöjd med filmen och regissören säger att jag träffar gärna Trump och pratar om det. Ja. Och det tror jag säkert han gör. Ja. Och din första kommentar när det där upp liksom, undrar om han har några kopplingar till, till iransk inrikespolitik. Vi får väl se. Det är väl inte helt möjligt <laughs> att, att det kommer. <laughs> äh. Ja. Och nu är, ryssa, nu är ryssarna sura på Sverige och nu är Donald Trump tydligen sur på Sverige också. Ja. ja. nu hotar ja, ju stämman jag... den svenska regissören. Ja men det är inte det är bara på om det ska bli Och dessutom han är lite mer rån än svensk. Jaha. Mm. Och du ska se, se om han har kopplingar till den där då, grejen då. Som, hur det blir då. Mm. <laughs> Det här ser lovande ut helt enkelt. Ja. och, och, och ja. Eh, Amerikanska medborgare arresteras i Demokratiska Republiken Kongo efter misslyckat kupp. Alltså. Och tre mm. amerikanska medborgare ja, upplopp i Kinsasha. Mm. Och hävdar att de var CIA-agenter. Ja. Ja. Oh, vi får se om vi får höra vad mer menar. mer. Ja. Ja, det är ju speciella tider onekligen alltså. Och USAs talman överväger sanktioner mot ICC alltså. Men det här är ju lite sådär. Ja, det, det ska ju upp det här med internationell rätt och ja. landsrätt och regional rätt. och ja, ja. det här med juridik och lagar och regler. Det är... mm. Mm. Ja, jag menar efter monetärmekaniken så är det väl. Ja. För monetärmekaniken kräver ju också lagar och regler. Så. Ja. Mm. Men du kan inte göra lagar och regler utan finansiering. Nej, ja. äh, det, ja. det är lite tungt, alltså. Sådär. Ja. Mm. Visst. Och det verkar vara så att Jorgens president, Salome Surabishvili... Eh, oh. Det är väl lite hand i hand med, med makaronen där. Mm. Mm. Och, och det råder väl inte Maria Sackarås så där jättemycket vad jag förstår i alla fall. Ja, det är en annan otanke. Jag vet inte, det, det är ju som jättekonstigt alltså. Georgien ja, det är väl där de har lite pågående färre revolutioner också? Va? Mm. Alltså, folk är, vänta, mm. va? Ja. De ska införa den här lagen om utländska agenter. Mm. Och som vanligt så får de en... Alla, alla som är det verkar få orolighet. Ja, ja precis. Så kan mm. Ja, jag vet inte Conny. Vi... USA leker med eld när Kina köper guld Andreas Ervenka. Ja jag vet ja. inte om det är Nej ens. det är bara att konstatera. Ja, han är så nära så nära så nära. Men nej, inget, inget finansiellt tillväxtkrav nej. ingen skuld. Med. Ja. Migrerande... Man får nästan beundra att han klarar av att tassa runt så här utan att komma in på ja. de två ja. Migrerande örnar flyger runt krigszoner i Ukraina. Ja. Och ja. du på talande om hade jag havsörnen på besök här igen. Jaha. Jag var ju så tunga en rök där jag satt på gräsmattan och bliggade och ja. ja. De är studier i dem Även Ja. Och även Glåder här också. De är också ganska stora. Men ja. Men havsörnarna är, <laughs> de är större. Mm. Och kajerna tycker inte om dem. Ja. Ja, en... Jättekonstigt alltså en helikopter på vift och... Oh. Ja... Guldtackorna <laughs> för en Helt cementfabriken ja. <laughs> och Jag vet det var, nån, det var någon kommentar här som var... Ganska okej ändå eller? Vad tänkte du på? Ja det är på det här med Malmfälten här va? Ah. Försvunnen eventfabrik, alltså försvunna krossanläggningar. Nu ska vi se. Oh, oh. Ja, den, oh, den ska vara där, men jag får trycka igen. Det är ju FB helt med de här relevanta kommentarer uh -huh. och, fan, den visar ju vilka kommentarer den vill. Ja, uh -huh. vi -oh. nu ska vi se. Ronny Gustafsson Han skriver uh -huh. så här. Malmfälten är sjukt korrupt. De flesta känner varandra och samarbetar med agendan att lura gruvbolagen så mycket det bara går. Det har byggts ett stort antal sommarstugor åt LKABs personal med mera, med mera. När jag är där och jobbar så hör man skvaller om sånt men ganska öppet. Men det blir som inget mer. Då de som ska ta tag i sånt ignorerar jag av någon anledning. Ja. Detta är i klass med våra stora byggbolag. Ja, jag kan ja. tänka mig. Jag kan inte ens föreställa mig hur ruttet det måste vara. Alltså, igen, ja. när cementfabriker saknas och krossanläggningar. Ja. Det vill jag nog med stora gula lastmaskiner. Ja. Men en hel jävla cementfabrik, vet du, det är Sverige är fantastiskt fantastiskt. Alltså. Mm. Ja, jag vet ju när Formator körde där i Brandberg, det var ju lite sådär. Och efter det, ja, det jo, man skulle renovera den miljo miljonprojekten där miljonprojekten. Okay. Ja, och, och uh -huh. Den där... En snubbe som heter Nilla och en snubbe som heter Jan Och det då ja. de byggde en ishall och spillmaterialet? Eller? Ja, det det. Spill jo, nej, jo, det var en av grejerna. Det var ju hundra projekt. En... <laughs> Mariestads kommun köpte en av dem. Liksom. Ja, du vet när man kan bygga en ishall och spillmaterial. Ja, Det drog ju över lite, kostade 4,3 miljarder för mycket. 4,3 för mycket? Ja. Det skulle kostat från början. har halv kanske. En, en, någon ja. Sån där. ja. Men, nej. Ja. Ja, men vet, fan, det springer lätt i jävla också, Ja. Det är den jävla skuldmättnaden också. Ja, det var lite speciellt det där får man nog fan säga. Det, det kanske kommer på tapeten det också. Lite. Ja. Ja, det, oh, det, det försvun försvunna cementfabriker och isarna uh. byggda av spillmaterial. Ja. Ja. Sen har vi lite snabbt serverhallar som slukar massa el. Ja, uh. Uh. men det är ju inte så... Alltså AI lär ju kommer Undrar hur mycket el i behöver. De behöver uh. nog fan en annan server. Ja, jag tror det i alla fall. Jag tror också Men nu vet jag inte. Nej. Ja, vad ska vi säga egentligen? När det... Ja, jo, de här israeliska vapensystemen på riksdagens tal. Ja, också för fan. Ja, den var tjusig. var jävligt bra alltså. Den var optisk. Ja, <laughs> så, ja. ja, så brann det ju ja. tre mil längs E14, där, ja, längs järnvägen. Ja. Det såg så ut som... Ja, nästan från Ede till eh, ja, en bit ovanför Fränsta. Då. Okay. Ja. Det såg rätt kul ut när man åkte, så, såg det. Liksom. För, för Det stod upp som svampmoln då, okay. då, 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 på en lång uh. rad. Liksom, sådär. Väldigt märkligt. Uh. Alltså. Det såg jättekonstgjort ut. Alltså. En udda syn helt enkelt. Ja, kan man säga. Mm. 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 Ja, faktiskt lite speciellt alltså. Ja, men det är vi väl igenom då. Ja, no. ja. Det här kommer ju inte att dra ner på tempot och intens intensiteten. Det finns ju inte en möjlighet. Nej, det Nej. finns ingen möjlighet. Faktiskt. Och Ni kan vara helt förvissade om vad det är vi ser framför oss, då, vilket det är en teater alltså. Mm. Mm. Så mm. nu gäller det att eh, få till de mest pedagogiska metoderna i sitt upplysningsarbete. Faktiskt. Jag tror ingen som är lite insatt nu missar vad det här är för någonting. Det, det finns exekutiv, våra <här> skrivna vid vissa givna tidpunkter, sen det hänt saker och så vidare. Det, det är liksom det inte mycket. Men det är jävligt många som missar faktiskt. Ja, det är det fortfarande. Jag hade en ja, igår. Jag har mm. tatuerat han över 20 år. Sedan. Han har ju ingen firma så håller på med ventilation och plåtslageri och, och sådär. Och han var så glad över räntesänkningen. Ända att jag talade om för honom att en sak jag du jävligt klart för dig. I det här läget så är det inte de som sänker först som sitter bäst till i Nej. Men det går inte in riktigt. Nej. Nej. Han har hört mig säga både det ena och det andra i många här men det... Mm. Nej, det vill inte riktigt. Mm. Det ger sig. Det ger sig absolut. Det kommer in utifrån som vi har sagt hela tiden. Det kommer slå in här alltså. Men det behöver ju inte bli en så jävla hård smäll. Det är ju bra om vi rör oss lite. Med smällen när den kommer. Det är bra om man hänger med. Liksom, så, så den inte tar med full kraft. Ja. Mm, mm. Helt mm. Men en smäll blir det. Det blir det. Med det, kära vänner, så tackar vi för den här piglördagens sändning. Och vi mm. hörs absolut senast på fredag. Absolut senast på fredag. Ja, Simma lugnt. Okej. Okay. Hej.